Ja, du ser, det lönar sig i alla fall att prata om Ivar Kreuger då, trots allt. Alltså. Det är så, det är så. De är få, men de finns. De Ja, det är så. Det är så. Ja, hörru, det accelererar rätt dramatiskt nu skulle jag säga. Jag håller med. Ja. Faktiskt. Ja. Det är fantastiskt med den här teatern. Och hur man nu väljer att tolka det, men man kan väl säga att teatern i Gubbängen ligger i alla fall centralt i sammanhanget, både i tid och rum. Det får man väl tillstå, ja. Det får man nog tillstå, ja. Ja. Och den är ju hyggligt dåligt arrangerad för han som har ögon och tittande. Ja, sådär alltså. Det var det här med den här tidsstämpeln på ETCs. Ja. Ja, det där var ju förargligt alltså. Det är nästan så det känns som det är lite uppsåtligt, va? Nej. Nej, jag tror det är ett misstag bara mänskliga. Ja, det tror jag också. Och jag tror inte alls Mattias Våg var geofensad redan i Tyskland. Det tror jag inte. Inte före det heller. Nej, det tror jag inte. Ja. Vad konstigt. Jag tror faktiskt inte de har lyssnat på Vågs telefon går länge. Nej, de har aldrig lyssnat på den tror jag. Så kan det vara. Expo är med på en, fick på den slänga av sleven också där. Alltså. Det är mycket märkligt alltså. Ja, man vet ju inte riktigt vad som är vad nu för tiden. Det är så konstigt allting. Eller också börjar det klarna, det är vilket som liksom. Ja, jag tror det är bägge delarna. För en del människor så blir det klarare och klarare. För andra så blir det bara konstigare och konstigare. Men... ja, men eller hur? Då tror jag det är faktiskt. Det har jag känt. Det är de tiderna nu. Det verkar vara det. Och tid i övrigt så, ja, vad ska vi säga, den 26 april 2024, det är fredag. Ja, det är fredag, Conny. Det är dags för ett fredagsmys. Så är det, så är det tamme fan alltså. Ja, ja. Och jag tänkte, eftersom du ändå sitter uppdaterad, så tog jag en LIFO, va? Och det betyder last in first out då, på engelska, när det gäller då ekonomisammanhang. Ofta det har med lager att göra och sånt där. Eller då anställningar också, brukar det vara. Och ja, Ryssland har just bestämt sig här för att de har rätt att konfiskera alla västerlandets tillgångar i Ryssland, och det var nettsumman där, 208 miljarder dollar bara. Mm. Men det är ju några spänn. Det är ett par kronor faktiskt om man räknar om det, tror jag. Ja. Ja, det var lite tjurigt kanske, jag vet inte om de blir ledsen. Jag undrar, men jag tror faktiskt det är mer kronor än vad de förlorar på detta, om man säger så. Ja, jag tror det faktiskt. De gör en liten vinst där kanske. Kan det vara planerat, tror du? Det tror jag. Ja, jag är också småaktig som fanns. Jag tror det också. Troende, liksom. Ja, jag också. Faktiskt. Flyktig i min tro, inte fast i tron. Liksom, sådär. Nej. Lite vindflöjel. Så. Och som alltid det största av tack naturligtvis för att ni hakar på. Och nu blir det mera spännande kan jag säga. Och jag tror inte att den djupa staten ger sig sådär direkt bara och tar ner flaggan och lägger sig ner för att självdöva. Det tror jag inte. Utan nu är det nog dags att höja pulsen lite grann, och nu blir vi helt enkelt extremist samhällshatare, eller vad fan de nu kallar det för, jag vet inte. De hittar väl på något. Extremistfanatiker kanske? Ja, jag vet inte. Nej, vi får se. Ja, antietablissemangsextremister var det ju. Det är min favorit så här långt. Ja, den är ganska bra, den är ganska bra. Ja, för fan, antietablissemang. Och det lär vi ju få, ja. Men nu börjar det bli ganska tydligt att det är någonting fel i det här. Det är inte rimligt att ETC känner till händelsen innan utan att... Och sen är både Våg och Expo med er där. Och så finns den här gamla finansieringen från Soros och via Daniel Sachs och Open Society Global och... så vidare. De här grejerna anses ju internationellt sett inte vara så där superhedervärda. Men här i Sverige så är vi det mest Clinton-Soros-lojala landet på jorden. Och det kan ju spegla i någon mån kanske
den, eller det ska jag säga, befolkningsmässiga formatet eller formateringen, hur mycket man kallar det för beroende. Men formatet är ju ett nytt uttryck som man använder då, eller i sin nuvarande form och tappning brukar vi säga också. När det gäller kan det spegla något annat då? Ja, precis. Ja, sådär ja, nu hör, är det utryckning för dig här eller? Ja, men det är en ambulans som kommer. Ja. Det sitter ganska centralt i Karlstad. Ja, det är ju så. Och som alltid då, det största av tack för att ni är den här förändringen. Och det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och hakar på Telegram-tjänsten som vanligt. Mm. De två skolbilarna. Ja. Hoppas inte det här. Ja. Ja, det är ju uppenbarligen. Uppenbarligen. Det är inte allvarligt. Ja. Och i samband med den här händelsen i Gubbängen då på torget där, och det, jag kan massor med historier om just det där stället och just det här kaféet i den här ja, konsert eller biografen eller teaterlokalen då. Klassisk mark eller? Ja, ja, för fan alltså. Jag kan en hel del alltså. Allt ifrån... Det kan inte jag. Ja, ska jag säga. Rätt så rejäla våldsgrejer till jag har 13 kilo amfetamin på hisstaket i fast det höga huset där bredvid också förresten. Det är en annan liten... Stället som det rör sig på alltså. Ja, det kan man säga. Ja, jag känner igen namnet, Gubbängen såg man ju. Ja, ja. Det var en kilogubbe som inte Kent Adan där som blev av med det då. Mm. Ja, det har ju gått mycket tid alltså. I det här är långa historier och mycket grejer bakom och så där. Så det är liksom... Många saker har jag väl haft en uppfattning om redan för länge sedan att det här stämmer inte riktigt. Och en av de här grejerna, ja det är ju de, eller några av de här grejerna, det här med Expo är ju konstigt då till exempel det här med när de ska arrangera en föreläsning som heter Tid och pengar i någon... Nej, förlåt, jag menar Vänsterpartiet, jag heter Arne Moja, precis, ja. Och jag, alltså för det, jag tänkte nämligen gå på den här föreläsningen. Jag har inte gått på någon innan. Det är nej. 10 år sedan. Nej, och det här är ju lite speciellt. Alltså tid och pengar, då rycker de ut. Och det här föregicks då av en historia med Lotta Gröning. Och då kan ni söka på Kalle och Lotta i landet Falukorv. Och det här är gamla grejer alltså. Snackar vi över 10 år sedan. Jag kommer med i bilden alltså. Ja, ja. Ja. Och det här med att hon är utsatt för tryck och för jag är ju för jävlig och det ena med det andra. Men, ja, ja. Men på ett positivt sätt. Ja, men det tyckte inte alla då heller. Nej, men jag tycker det är alldeles ja. Det står jag för. Och jag, på min blogg förnekar jag förintelsen på Stor Expo då och att människor mördades i gaskamrar i nazistiska förintelseläger, det förnekar jag inte alls. Jag bara tycker att metoderna borde kunna ifrågasättas också, precis som allting annat. Allting ska... Alltså den dagen du inte får ifrågasätta historiska händelser. Ja. Och när det till och med är förbjudet i lag, den som inte reagerar på det borde vara död. Ja, han förnekar även de mobila gasbilar som användes för att mörda judar genom kolen. Jag har aldrig hört talas om någon gasbil. Det var ju dieselbilar liksom. De kanske var sotlungor då. Jag vet inte hur det där går till liksom. Men kolmonoxid... Det är, inte... alltså, det är ju inte nyttigt naturligtvis. Det har väl ingen... Men man kan väl inte tänka sig att tyskarna då är ganska så där tekniskt effektiva i sin formatering då, eller i sitt format. Då skulle man väl kunna tänka sig, kunde de inte komma på något bättre? Det måste väl rimligtvis vara lite billigare i alla fall och ja, ta några av de här motsvarande berättarfabriken då, eller vad de nu kallar den för på den tiden. Kula måste vara billigare. Ja, än att hålla på sådär. Ja, ja, ja. Och fortare måste det ha gått också. Liksom. Det är och det här med de staplar liksom liken på något vis. Och sen brann det där av sig själv. Ja, men det var ju... Ja, ja, de själva hände. Det läste jag någonstans när man rotade där och... Det var några massgrov där, någon förintelseläge. Mm. Och så kom där ryssarna eller de jänkarna. Så de fick Paris, så de grävde upp de här grovarna igen. Och de visste inte vad som... Så de slängde ner en tändsticka och då brann allihop upp. Ja, men när man läser det, vad står det? Är det här den officiella historieberättningen? Ja, men det är ju därför man tänker så då. Liksom, och varför så, liksom, det smäller ju direkt liksom.
Redan det liksom, det är när man frågar en tjej man har inte har träffat på länge, så här, ja tjena tjena, du Pelle Jonsson, känner du honom, frågar man då så här, och man vet att de har gängat lite grann så här, och hon svarar direkt, ja jag känner honom, men det hände ingenting. Exakt, men det frågar jag inte om. Men du svarar ändå. Ja, det är lite samma stuk det här alltså, det var ett jävla väsen klicka, och Cyklon B var ju faktiskt ett avlysningsmedel i till sitt syfte i alla fall. Och det är ju väl dokumenterat hur det användes för. Och det är ju en teknisk apparat med stora uppvärmningsplattor. Som det verkar ju helt jättekonstigt alltså. Ja. Så väldigt tekniskt när de tog hand om löss i kläder. Men sen tog människorna, de var inte lika tekniskt längre. De var kalla betonggolv in med dem bara. Ja, jag tyckte det. Men det spelar ju ingen roll. Liksom. Då blir det så. Man får inte ifrågasätta det överhuvudtaget. Va? Och det innebär ju då att den som skulle kunna tänka sig, jag säger inte att det är så, alltså, att vilja slå mynt av det här då, kan man kalla det för då, om man vill, med falsk metallhalt då. Ja, precis. Jag tror bitar om inte innan man tar emot dem. Ja, jag tänker det. Så det och Norberg menar att det möjligen fanns motiv till att människor dödades i Nazityskland, men ifrågasätter om det var nazisternas motiv. Han antyder istället att det själva verket var sionister och multinationella företagsledare som låg bakom de avrättningar som enligt honom trots allt ägde rum. Och jag vet inte om ägarskap i farmen kan ha någonting med saken att göra, och kanske det här som vi pratade om sist och Badisch och Sodom och Anneli faktori då. Stommen i farmen. Ja, men vad är det här för jävla dumheter alltså? Ja. Och på det där viset så höll det på då, och jag tänkte mitt stilla sinne vänta bara liksom. Ja. Och jag har dessutom delat en text till en text på en förintelseförnekarsajt, alltså som sprider texter från öppet nazistiska sajter. Och i den text som Norberg länkar till påstås att gaskamrarna använts som avlyssningsstation med syfte att rädda liv. I texten kallas förintelsen för en bluff. Och ja, man kan säga så här, om det finns minsta detalj i historiebeskrivningen kring förintelsen som inte håller streck på verkligheten, ja då är det ju en bluff. Det är bara frågan om till vilken omfattning är det en bluff. Men däremot är den första och misstänka, tror jag, att i alla fall misstänka det starkt, att de här religiösa judarna som inte ville ha något Palestina i analogi med det Havara Agreement då till exempel, de hamnar nog i läger ganska så snart, och sen hamnar de ju i sällskap då med de som hade stora förmögenheter och så vidare, som så att säga annars kunde yrka någon form av återvinning i händelse av att de skulle komma ur de här lägerna, vilket de inte gjorde i någon stor omfattning, utom i en del omskrivna fall, och då fanns det hjältar som gjorde det här, typ Raoul Wallenberg och så vidare, som hade syskon då, eller kusiner rättare sagt i alla fall, som ja, ägde inblandade. Ja, så kan man ju säga. Och fick tysk örnens stora kors av Adolf Hitler. Det var liksom så här, men man lite inblandad, det måste det vara. Måste man ha varit, ja, alltså. Det finns inget snack det om. Det är ett säkert tecken. Ja, och frågan är... Men nej, det var nog inte de två interna judegrupperna som åkte sist in i lägren. Det tror jag inte. De religiösa, nej, men, och de rika. Nej, men det tror inte jag heller. Inte jag. Nej, faktiskt. Och vi har förblindats av tårar och sympati för de påstådda offren. Vi har förblindats av tårar av skam för dåd som människor som vi själva kan ha utfört. Men om vi vågar torka bort tårarna och kritiskt titta på bevisen för förintelsen med nyktert sinne, så finner vi att det inte finns någon grund för tårar överhuvudtaget. Inte i den meningen kanske. Det finns det klart det gör. Men det gäller ju att gråta för rätt anledning liksom. Jo. Ja, och på Facebook skriver jag då, eller sprider jag då antisemitiska länkar, säger Expo. Jag ingår i grupper där judehat är framträdande, definierar Expo, som kan känna andra människors känslor hos, de är superempater alltså. I vilka han kommenterar gillande på grovt antisemitiska nidbilder. Dessutom har Norberg låtit sig intervjuas av högerextrema tidningar. Men, och det kan man ju säga så här, men det här var ju en
vänster, det står till och med vänsterpartiet. Vad blir jag då, mellanmjölkskalle liksom? Eller vad fan, jämnar inte ut sig liksom? Det kan man ju tycka, det kan man ju tycka. Ja. Jag tycker också att det är konstigt det här med nazisterna. De är ju ändå socialister, nationalsocialisterna. Ja. Jag har aldrig haft riktigt för fan om att kunna bli yttersta höken när de är social. Nej, men i alla fall, och i december, ja, jag låter mig intervjuas av högerextrema tidningar och såna här grejer då. Och i december förra året, och när den här skrev, jag kommer inte ihåg, det 13 kanske, eller 14 är det nog. Ja. I december förra året publicerade han en debattartikel i Nationaldemokraternas tidning Nationell Idag, där politiker beskrevs som slavar till en dold makt, en djupa staten alltså. Mm. Och det är ju sån här grej som att man... Erik, det är förklenande. Då var det oerhört förklenande på den tiden, för då ropade jag rätt så själv. Då hade jag ju inte dig att sitta och skrodera med och göra mig lustig. Så där fick jag göra mig lustig själv, och då blev alla arga liksom. Mm. Något som störde dig ofantligt naturligtvis. Är det någonting som störde så är ju andra arga. Vill ju inte göra folk upprörda. Liksom. Nej, men precis alltså. Man vill ju inte komma tomhänt liksom. Nej. Det var en travestering på en rad i Sommarnattens leende av Bergman alltså. Mm. Några saker måste ni kunna. Ni måste kunna Karl Gerhard-texten, ni måste kunna Sommarnattens leende. Det är svensk kultur. Ja, precis. Ja, men så alltså. Och inga bruna skor efter sex mot kvällen. Ja. Men du har svarta byxor, eller hur fan var det? Inga bruna skor, nej. Nej. Ja, den politiska klassen är faktiskt bara slavar till den här penningskapande makt som ursprungligen består av gamla kungafamiljer, företagselit och bankelitens familjer. På den tiden fick man säga så här, var tvungen att säga så här. Man fick till och med säga att de är slavar under Rothschild och sådär också. Var man tvungen att säga, det med Eriksson prövar jag inte ens med efter debaclet. Nej, det gjorde du nog rätt. Efter debaclet, det här med Kryger trodde jag skulle gå i hamn, va? Det var på den nivån ungefär jag bedömde klimatet i stort då. Så det där med Ericsson och telefonerna, då hade jag en väldigt, väldigt nära bekant som var mitt i den där svängen och skapade internet och såna här grejer, och fortfarande är i det här, i den svängen så att säga. Och den här stackars Kristin Stormvall, hon blev ju lätt hon sket ju ner sig helt enkelt. Hon blev bestört alltså när hon får veta vad jag uttryckte. Ont i magen av vad de berättade. Ja, det där är ju lite sådär... I dagens ljuset av verkligheten så är det ju lite konstigt alltså. Och Peter Eriksson, han tar det direkt och säger så, vilken tomte. Så om man intervjuas av en högerextremistisk tidning blir man automatiskt högerextremist. Okej. Hur går det då om man tackar jag till att föreläsa på en inbjudan från vänsterpartist? Det borde kompensera för högerextremismen. Blir det någon svenska jävla mellanmjölk eller vadå liksom? Ja, gode Gud ger mig styrka. Det kan man ju faktiskt nästan säga här alltså. Det men någonting som är frapperande också tycker jag, det är när man läser den här artikeln, att ja, men då ringer alltså Expo bara till dem och säger han är antisemit och förintelsemit, och de svarar direkt bara jag får ont i magen, vi stänger av det här. Ja. Men ingen, vadå, vad har du fått de uppgifterna från, stämmer det? Nej, ja. Köper det rätt då. Ja, och då står det att Expo har sökt mig, och det är som sagt, det gjorde de ju inte, utan jag ringde upp dem och gav dem en timmesintervju som de inte motvilligt. Den har de fortfarande kvar att publicera, ja. Vi väntas med spänning på att de ska göra det. Men gör gärna det, Expo. Det är bra. Eller, det är inga problem, vi kan ta en ny intervju. Och vi har ju lagt upp när jag har ringt ytterligare gånger då, och Jonathan Lehmann har ätit lunch. Så vitt det är känt så äter han fortfarande lunch. En lång lunch då. Det är många år sedan alltså. Ja, det är, ja. Han har varit på lunch nu i många, många år alltså. Och nu dras ju det här till sin spets då, vad som är sant och inte, och hela landet tittar ju på det här, för Mattias Våg och Expo är med i det här gycklet. Och det skulle inte förvåna mig om det här hamnar då, det är, som man säger, från ena ändan på det där torget i princip då, men och andra så går det en vägbåge kan man säga då, som heter, det är Borsvägen. Och mitt på den där då så ligger det ett gym då, där har det utspelat sig mycket saker kan jag tala om för dig. Det klassiska Iron Gym i Gubbängen. Och på Getfotsvägen som går ut från Bordsvägen då, där har det också tilldragit sig en hel del märkligheter. Men det är Getfotsvägen? Ja, du hör ju liksom.
Varför heter det inte Bockafotsvägen? Eller djävulsfotsvägen på en gång liksom. Varför himla? Ja. Okay. Ja, men det kan man nästan tro om man ser till vad som har hänt och vad de här händelserna innehåller. Man kan säga så här, det är rätt mycket för dit, mycket för tidig död i koppling till det här. Det är det alla gånger. Men, alltså, jättemycket. Men med det är sagt, det finns flera sådana områden, inte bara runt i Stockholm utan fan i hela landet. Mm. Men inte minst i Stockholm. Ja. Och stalltipset nu är att ni söker på Mattias Våg och på bloggen då det, vad det är för någonting det här egentligen. Och den här Fredriksson där med Säpo-kopplingarna där och Våg och Expo-finansieringen och så är allihopa på ett och samma ställen. Och sen Våg, han hamnar då i ett debakel i Tyskland då. Och, ja, precis. Och det här var lite konstigt då, för det blev ju en jättekravall där, eller jättekravall. Och så var det ett par sådana här YouTube-killar då från USA som var inblandade i det där också. Och de fick nog ta emot en del smällar och sparkar och sånt här då, ja, på den här tillställningen. Och det var Antifa då som gjorde det här. Och det var fem stycken då, de här, det här då söker man på, det här är på, alltså på från Mattias Vågs blogg då, det här guldfiske.se då, Jagad av grodor heter den då, 2017 är det då. Och de personerna är alla frilansade videoreportrar med olika koppling till alt-right, alternativhögerrörelsen, alltså, och lever på donation för sin streaming vid demonstrationer på YouTube. De la dagen efter upp sina filmer på sina konton med stor internationell spridning. I Sverige uppmärksammade fria tider och partiet är fria närastående. Det var inget parti då. Nej, det var inte. Men och det här, det börjar ju här liksom. Det fria närstående till när Luke Rudkowski då. Vilket var helt främmande för mig. Ja. Att de fria var närstående. Ja. Och jag träffade honom 2014 då på en sån här Bildberg-möte då. Och ja, vad ska man säga, så det var inget mer. Vi pratade lite sådär, så var ingenting mer än så liksom. Eller om jag vet fan om intervjuade honom. Ja, nej, jag kommer inte ihåg det, men i alla fall det kanske vi gjorde. Och då vet jag vem som har den intervjun i så fall i alla fall. Men det ska vi inte ta här det nu. Det kanske kommer faktiskt, det ska vi inte utesluta faktiskt. För det är lite konstigt det här, för det händer någonting märkligt här nu. Och startade sitt drev då, med hjälp av det här då, stor internationell spridning och ja, och om att han att då ja, Mattias Våg skulle ha varit hjärnan bakom de här attackerna. Och Di Paolo då, eller Di Paolo, tror jag, Tilde Di Paolo tror jag. Nej, det var heter hon inte, alltså Di Paolo. Ja, konstaterades av, eller kontaktades av Carl Norberg från Det Fria och hörde i sin tur av sig till mig med en rant där han påpekade, eller pekade ut mig som uppviglare trots att hans egna film visade att jag kom till platsen först efter att han hamnade på marken. Ja, vi får se om han är geofensad eller inte då, för det lär ju visa sig till slut. Han skriver ju den här artikeln i alla fall också, Lille Våg, att det är första gången han är på en sån där grej utan hon har arbetsuppgifter. Ja. Ja, det är bara det att kolla. Ja. Och sen blev de terroristklassade ändå, alltså i USA. Borta i USA, ja. Ja, det skulle ju vara... Och då blir det ju fan tråkigt om vi på amerikansk lagstiftning är. Undrar om Våg har tänkt på det. Ja, det vet man ju inte. Nej, det gör man inte. Nej, och då är det alltså mitt fel att det blir så här, alltså, det är säger klart han. Att det är. Ja. Och jättekonstigt, det är bara liksom, ja, lömskt. Det är väl alltså. Det enda jag har rätt, det är faktiskt inget ditt fel. Ja, i någon mån är allt annat mitt fel, men inte just det där är inte mitt fel. Ja, fan vet. Ja, kan vi säga... Sätter du nog i mig. Ja. Och vi får ju tacka Mattias Våg för det här. Ja. Vi får tacka Mattias Våg för att han tar sig an den här mycket otacksamma rollen han har nu i detta.
Ja, det kan Jag man är säga. jävligt glad att det inte är jag som går i hans skor, det är helt säkert. Ja, det kan man säga. Jag har ju skrivit en massa om det där genom åren här. Eller massa och massa. Men jag har skrivit Ja, så men du väldigt har skrivit en så del. att det ska finnas dokumenterat vad som är vad i det här. Och att Mattias Våg inte har tagit ner sin blogg där. Det, ja. Kanske någon som säger till en att det ska du ge fan i, han ska vara kvar. Men så, ja, kan vara så. Kan Ja. vara så. Det ser Och ju sen, jag tok. vet inte, Ja. jag Men dessutom alltid. hur kommer han på det här med att jag kontakta den här Di Paolo. Var kommer det ifrån? Ja, De Paolo kontaktade ju honom, skriver han, och då förmodar jag att De Paolo sa Ja, men det. då måste ju det finnas Kontakta ins... mannen, jag Då vet inte. finns ju det garanterat inspelat någonstans. Det är ju inte omöjligt att Ja, det och är då vill ju jag gärna kontakt. se det eller höra det eller... Ja, Ja. annars är det ju bara hörsägen och hans... Men jag tror att det finns, om det finns, så finns det helt enkelt. Det är inte så möjligt som sagt. Men... Man kan väl säga så att det behöver inte vara Våg som har spelat in det precis, inte den andra. Nej, Det kan nej, ju nej. finnas en tredje part. Ja, precis. Och det här är ju rätt viktigt att förstå nu och då i ljuset av att ETC kände till händelsen idag. Det skriver Ylva Lagercrantz Spindler i Svenska Dagbladet. Ja, du är en snabb där varför jag reagerar på namnet Lagercrantz. Vi hade för Ja. fan en annan Lagercrantz från då. Som skrev något helt vansinnigt på det Ja, där. alltså det finns ju många som helst, det har jag sagt till ett par gånger faktiskt. Det är en väl etablerad släkt i de här Det sammanhangen. är så. Det, ja, och det ser inte ut som det blir något bra bokslut på det där alltså. Det ser Nej, den riktigt... här var ju liksom ingen höjdare. Alltså. David Lagercrantz hette den förra. Ja, det finns en Hugo Lagercrantz också som var på den här... Ja, vad hette den då? Newsmill hette den. Det. Och han var ju tillsammans med han PM Nilsson där och var någon huvudredaktörer där. Och Fantastiskt. jag hamnade i luven på dem så det räcker om jag säger som så. Alltså. Så oväntat. Ja, och den här madamen Lagercrantz då, hon författar följande. När extrema grupper känner sig som statister ser de till att återta huvudrollen i iscensatta aktioner som de kan lägga ut i sociala medier. Onsdagens attack mot det politiska mötet på Momentteater följer ett mönster alltså. Ja, entrén var enligt ögonvittnen då dramatisk som vore en Kisskonsert. Och enligt Aftonbladet ska fem svartklädda män plötsligt har rusat in i teaterfoajén som också är kafé och mitt bland de fikade pensionärerna har kastat in en rökfackla som dränkte rummet i ett rött moln för att därpå spraya rödfärg på besökarna allt mitt under ett pågående antifascistiskt möte med Vänsterpartiet och Miljöpartiet som arrangörer. Ja, och då man får väl lite se det här lite ljuset. Visst, men hur kom det så att ett ETC kunde veta om den här händelsen, ja, på natten innan helt enkelt? Ja, de publicerade när klockan 3 på morgonkvisten och det hände inte förrän fram på 6-7 någonting på eftermiddagen, tidig kväll. Ja, det var ju jättekonstigt. Ja, kan man säga. Om det inte, om man inte, man kan ju väga in en faktor i det här, det kanske är exponeringstiden Det som kanske är går det, så långt. ja. Och enligt Aftonbladet ska fem då svartklädda män ha rusat in där som är också kafé då. Och mitt bland fikande pensionärer har kastat in en rökfackla som dränkte rummen i rött och där sprejar rödfärg på besökarna. Allt mitt under pågående antifascism. Men det är ju inte klokt, vilken dramatik är det? Ja, det senaste decenniet har denna typ av propagandavåld som journalisten Mattias Våg kallar det och som var inbjuden av Expo som gästföreläsare blivit allt vanligare. Regisserade aktioner i syfte att få till scener som kan leda till effektfullt content och som sen kan spridas som ett slags troféer via sociala medier världen över. Minns IS som för 10 år sedan släppte klipp på halshuggna och offer. Ja, vilka var det som skapade IS då? Kan det vara samma gäng som ligger bakom Mattias Våg och de här tror Kan det vara något annat? du? Det har svårt att se Egentligen faktiskt. inte. Nej, det är nog svårt att se. Jag tror inte Och djupa staten... kontrollerar opposition i kontrollerar opposition. Jag tror inte den djupa staten uppskattar konkurrens på det viset. Jag kan ha fel i det, men jag tror inte det. Inte jag. Nej. De har aldrig visat några tecken på uppskattat sånt förut. Så. Nej.
Ja. Men sen en annan sak, våld överhuvudtaget. Så liksom, nu, ja, du säger att det är högern då som gör det, men vänstern gör det också. Jag ser ingen skillnad på vänster och högervåld. Våld är våld, fanatiker är fanatiker och kontrollerad opposition är kontrollerad opposition, precis som nyttiga idioter är nyttiga idioter. Det är väl så. Vad fan finns det mer att säga om det? Ja. Vilken jävla skitshow alltså. Ja, i det här fallet filma förövarna hur de pucklade på Mattias Våg och sen ska de lägga upp det där då. Det här är ju otroligt konstigt alltså. Och med det mediala pådrag som är på det här. Det är konstigt att filmen inte har kommit upp ännu då. Ja, Har någon jättekonstigt. redigeringsproblem kanske? Eller? Jag vet inte. Nej, Och inte någon. så fort de lägger upp det där då så kommer inte den att spåra så. Nej, inte någon. Och en annan sak som är, hur kan hela Mediasverige missa att ETC publicerar detta klockan 12 timmar och mer innan det? Ja. Hur fan? Det... Är inte det konstigt? Nej, det är inte konstigt. Det är bara idiotiskt. Ja, men lite Det grann som är sådär alltså. konstigt är att folk inte reagerar och ställer sig rätt upp och bara vrålar. Vad fan är det här för dumhet? Men Det är det konstigt. här har ju inte varit läge att köra så hårt på det här för men nu får vi helt plötsligt hjälp av hela media som självmant skriver sådana här saker som vem som helst kan se att nästa gång den här madammen då uttrycker sig så kommer någon känna igen hennes efternamn där och så kommer de dra sig till minnes eller rättare sagt så här, någon med det efternamnet som hädanefter uttrycker sig kommer med tiden att få mycket svårt med sin trovärdighet alltså. Ja. Och den är inte hur från början. Nej. Och ja, så pucklar de på Mattias Våg då att gårdagens attack skedde på en teater känns därför inte bara som av en händelse utan som en Nej, det gör Som om gärningspersonerna verkligen ville vinnlägga sig om den optimala scenografin, skapa en performance. Ja, Ja, men det det gör där, om vi absolut. tar ett annat exempel då, om vi är i farten då, och så tar vi till exempel SKMA eller sådär, eller ja, vi för all del tar Expo alltså. Nog måste det väl vara så att de är rätt så beroende för sin existens då av att det här hotet de beskriver verkligen existerar. Och jag tror att det är lite som glasmästarens barn lite grann va? Ja, vi har antirasister utan rasister, det funkar inte. Nej, det gör ju inte det. Ja. Det måste finnas ja, vad nu de är de som ja, man kallar dem för antisemiter i alla fall men där tar Man det ju stopp. kallar folk för allt möjligt, men Ja. går du än kalla människor så fortsätter de att vara människor. Ja. Den här lokalen var visserligen externt ute i den här kvällen, men det nog finns det smått ironiskt, något smått ironiskt i att en pjäs som just nu spelas på Moment är en dramatisering av Stefan Zweigs Världen av igår, som handlar om Tredje rikets födelse och det gamla Europas undergång. Och ja, det kan man väl säga. Det ligger ju i tiden, det måste man ju säga. Det får man ju ge det alltså. Ja, ja, ja. På SVT visas just nu Smärtpunkten, en tv-serie om Lars Noréns uppsättning 7-3 där han lät tre stycken interner, varav två aktiva nynazister, spela sig själva. 1909 kändes greppet nästan som en freakshow. Kom och se livs levande nazister. Lite som Skäggiga damen på en cirkus vid förra sekelskiftet. Men här med deffade bara överkroppar och tatueringar. Då i verklighetens 90-tal marscherar nationalister i grova kängor öppet på våra gator. Idag är nationalismen mer okontroversiell. Ja, kanske är det just den där osynligheten som en ny generation extremister nu agerar mot. Att deras kamp för vad det nu må vara har blivit svennig i ett samhällsdrama där de själva har förpassats till att vara statister. Nu vill de reclaima huvudrollen på samhällsscenen som de tre internerna i 7-3 gjorde, både på teatern och i verkligheten, med förödande konsekvens. Nu vet vi inte om gärningspersonerna på Moment i onsdags var just nazister, men att de representerar någon form av extremism är inte en långsökt tanke. Vi vet att de var nazister för det är exposant. Ja, precis. Ja.
Den teatrala extremismen, är den ny då? Nej, knappast. Att iscensätta sina åsikter och politik, att få folket uppmärksamhet och applåder har såväl våldsbejakande rörelser som diktatorer ägnat sig åt genom tiderna och inga andra. Från Julius Caesar till, som strävade efter, eller stävjade folket genom att bjuda på gladiatorunderhållning via Hitlers teatrala hetsretorik och till idag då Putins historierevisionism som tangerar just teater. Som Arne Ruth skriver i sin och Ingmar Carlssons bok Samhället som teater, estetik och politik i Tredje riket 1984. Ja, det de höll på med var inte politik utan statskonst. Som åskådare betackar jag mig för all interaktivitet i dessa uppsättningar. Jag glömmer väl att nämna det där med Ingmar Carlssons bok där, Roten till det onda tror jag va? Ja. Bruden är vacker. Men hon redan är man, heter hon. Ja, det är ju lite konstigt. Ylva kanske inte läser, hon känner inte till dem. Nej, hon kanske inte vill det. Så kan det vara. Hon kanske inte får det. Ja. Ja, vi kommer tillbaka till det där, för det verkar som att hela Sverige gick upp på tå i falsett på en gång här. För att svara. Hela mediesverige, ja. Alla ska veta vilka Mattias Våg är och vilka Expo är. Och vi fyller på med själva bakgrunden till det här. Vad är det här för någonting egentligen? Och hur kommer det här sig? Hur blir man riksförintelseförnekare och allt vad det är på en gång? Riksantisemit. Ja, det börjar alltså med att man ska hålla en föreläsning för Vänsterpartiet. Samma Vänsterparti. Då blir man supernazist. Ja visst, som bjuder in till den här grejen. Ja. Då blir man supernazist på en gång. Istället. Det är liksom ingen som ser att det här är något konstigt. Jag tror att de ser det. Så det ja, men nu får de skylla sig själva. Våra åhörare ser natta. Det är jag helt övertygad. Det tror jag också. Men med det sagt, så det finns ju otroligt. Ja. Med samhället som fan inte ser det. Och samla in fakturer för statistikändamål. Och det, ja... Det är den här Jens Nylander då som verkar göra ett ganska bra jobb. Eller han gör ett bra jobb i alla fall så tillvida att han klarlägger vad, hur borde man göra helt enkelt. Hur borde metoden se ut? Borde det vara öppenhet? Borde det vara transparens? Exakt så. Ja, det är det som är den stora förtjänsten med det. Alltså, det är ju hästjobb. Men den stora förtjänsten är just att de exponerar och gör det tillgängligt för alla. Och man kan söka själv de här lägger upp. Och Konkurrensverket och Upphandlingsmyndigheten är väl inte så där jävla förtjust i det här, verkar det som? Tänk myndigheter som inte gillar transparens. Ja. Vem har hört om något sånt? Ja. Det är ju jättekonstigt alltså. Och kommunerna, vi pratade om det förra gången, det här med Region Västernorrland eller de här regionerna då. Hur de har liksom skitit i det mesta och hystat iväg en 300 miljoner plus där i år då. Eller fram till i år. Men det har snart ett år sedan. Det kom liksom rapporter då vi såg om olika kommuner som lånade pengar för att kunna betala lön. Ja. Men nej, det finns ingen motivering. Det finns ingen finansiell tillväxtkrav. Det finns ingen skuldmättnad. Och om det gör det så är det i alla fall inte det beror på. Nej, det är ju det alltså. Det är något annat. Och att den här korruptionen och så vidare, allt det måste komma i takt med att marginalerna hela tiden krymper. Jag menar, det är ingen som gör någonting gratis så där i den meningen i de här sammanhangen. Det står ju till och med i aktiebolagslagen att det får man inte göra. Ja, ska du titta riktigt brutalt på det så är det ytterst få människor i det här, inte minst det här landet men i hela världen. Så de hade inte gått upp på morgonen, de hade inte varit någon tvungna att tjäna pengar. Nej. Det är den största anledningen till att de går upp på morgonen, för de är tvungna att tjäna pengar. Ja. Jag tycker fortfarande det var bättre, istället för att vi tjänar pengar så det var bättre om pengarna tjänar oss. Ja, men man skulle kunna se det så faktiskt, det är inte utan att betraktas som helt galen kan man ju tycka, men ja. Man tycker man. Och jag träffade en lirare igår faktiskt. Det var en mycket speciell tillställning. Och jag skulle säga att det stärker min tro på något vis att
Det handlar om Ånge kommun, va? Och det är lite kärvt det där. Alltså kan Ånge vända en utveckling som pågått sedan länge? Och till saken hör att i Ånge kommun ligger Ljungaverk. Ljungaverk, ja. Mm. När Lira jag träffar, han har ampuller. Originalförpackningar. Ja. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Tänk om de där är märkta på något konstigt sätt. Ja, oh, blixtmärkta. Jag tänker om det är så. Man vet ju inte. Men hur ser det ut egentligen? Hur många kort tog du på de här ampullerna? Nej, det har jag inte gjort än. Jag ska åka och titta på dem faktiskt. Men det är ju konstigt alltså. Mm. Man kan väl säga att det där rimmar inte riktigt ihop med den officiella svenska historien. Men va, de hade ju kontor där i alla fall. Ja, det där SS-gänget. Ja. Varför hade SS ett kontor i Ljungaverk för? Beats me. Det talar man inte så högt om alltså. Nej, man talar inte alls om det, man kan undvika det. SS-kommandant. Men det var nog knappt att det var rekreationsställe för SS i alla fall. Nej, det tror inte jag heller, men han sköts ju där när det gick åt helvete i kriget alltså. Han fick ett telefonsamtal och sen gick han upp och sköt sig. Mm. Ja, det är udda. Det är fanligt udda. Ja. Och det går tungt för Ånge kommuner här. Men det verkar på något vis som att det är så mycket jättekonstiga hyrsersgrejer. Det är mycket mixigt liksom. Och ja, permaskan där är jättemixigt. Och så, kan man väl säga. Där den här gummifabriken låg. De som gjorde, vad var det, membran till flygplan. Ja, flygplansförgasare. Det var det. Och inte dokumenterade forskningen alls. Inte något. Nej. De hann inte. Nej. Och det var där lika bra det kanske, med tanke på att hela det jävla tegelhuset, det for i luften efteråt, så hade de haft något där, så hade det börjat bli konfetti, så det var ju fan bra. Ja, vad tur då. Ja. Ja, jag tror att det där, och dessutom har man ju byggt ut då Riksarkivet, det är också i Ånge kommun alltså, i Fränsta där. Alla gamla tidningar i Sverige finns digitaliserade där, och de har byggt ut en stor sån här forskningsavdelning eller vad man ska säga. Jättekonstigt. Och inte nog med det, så om man istället för att åka västerut från Sundsvall åker norrut då, längs kustbandet så där, så hamnar man ju ganska snart i Härnösand där Conny har varit många gånger. Ja. Och det är ungefär lika långt som till Stöde faktiskt. Eller till Fränsta. Ja, norrut. Och det. Jättekonstigt alltså. Då ska de bygga då, ja, Riksarkiv där också. En liten utbyggnad, eller bygga om i alla fall sådär. Och det är bara 34 000 kvadratmeter. Ja. Men det är ju Härnösand, det finns ju faktiskt ett museum som har lite vattenflaskor. Ja, det gör det också, ja. Det är ju vanligt. Men jag undrar, nej, precis. Alltså, jag undrar om de har sån här fin kork, alltså. Jag vet aldrig. Men annars kanske de kan få vad det lyder. Ja, det skulle man kunna säga. Det skulle man kunna säga. Ja, det där är ju otroligt konstigt. Det verkar förvanskat det här. Något. Ja, känner Mattias Våg och Expo till det här? Det är ju svårt, det vet jag ju naturligtvis inte. Men det är lite roligt när de inte gör. Nu kanske de gör, men de har fan inte vetat att det är sådär guld. Nej. Faktiskt. Men möjligtvis har man läst in sig på de sista åren. Ja. Det är inte så att det finns information om det i alla fall. Och de känner ju ditt namn. Ja, det gör de i alla fall. De vet nog att din blogg finns. Ja, det tror jag. Mm. Och ja, Fredrik Strage är verkligen ingen som jag... Vad är ditt namn för mig? Ja, men shit alltså. Den där, vet du. Okej. Okay. Ja, det är inte mitt stuk liksom. Det kan jag säga. Nej. Och det handlar om Dana White och det här med... Ja, Örfils... historien alltså. Jag vet, jag tittade lite grann när det kom för några år sedan och sådär. Alltså, det tar ju inte många sekunder innan man inser att det här kan vara något av det mest hjärndöda jag har sett i hela mitt liv.
Ja, jag vet inte. Det har Och blivit... det växer rekordfort. Och folk sitter och Ja. tittar och tittar på detta. Ja, men man kan väl säga så här, det är väl ja, en appell till de primitiva känslorna lite grann. Det Definitivt. är lite fördumningshistoria nästan. Ja, Det har inte absolut. så mycket med intellekt att göra. Nej, det har det inte. Man kan väl säga så också att har man mycket frustration inom sig men liksom inte ryggrad nog och djupt för den så är det ju en schysst pysventil att titta på sånt där. Det är så det fungerar. Ja, jag vet inte. Jag tycker det verkar jättekonstigt alltså. Hur som helst är det inte särskilt samhällsutvecklande. Det är inte ens individutvecklande. Stå och urfila varandra tills man svimmar. Man kan väl säga så här, ändå kan se det lite grann som en varningsflagga när det håller på att gå dithän alltså. Ja. Det är inget bra samhällstecken, det är det inte. Det är Nej. lite vägs ände. Det är ungefär Ja, som det när går folk inte inte så mycket vet vilket kön sämre. är. Nej. Och två individer som står liksom med berått mod och örfilar Ja. varandra med målet att göra den andra medvetslös. Ja. Vilken underhållning. Ja, lite Fantastiskt. grann sådär va. Ja. Nej, jag vet inte vad man ska säga om det där egentligen. Ni får ju läsa det själva. Så det är ju liksom inte, det är bara patetiskt egentligen att det håller på att gå dithän. Och någonstans så att säga så vänder det naturligtvis. Det går inte längre. Har man nått vägs ände så har man ju. Ja. Och det är någonstans i det. Men det kan finnas ett steg till då. Och det är när människor står och bara urskiljer sig själva tills de svimmar. Men sen är Ja. du, sen måste du vara färdigt då. Ja. Jag är ytterligt tveksam till företeelsen sådär alltså. Jag menar, det är trots att man får ju vara lite vuxen liksom. Ur ett sportperspektiv finns det ju vissa poänger med en massa saker och så vidare. Men ja, jag vet inte det. Är det ser ju ingen som helst poäng överhuvudtaget Jag alltså. tror ändå någonstans måste intellektet få verka ledande i de här sammanhangen och det finns att ta i den delen alltså. Och samma sak det här med det format som vi befinner oss i då, eller vår låda helt enkelt. Ja. Och hur det här med sex och man kan väl säga så här, Svenska Dagbladet har ju inte varit någon sån där skandalsnaskis, men nu går de liksom, de tappar de eller tar de bort med hela mellansträckan där och går rakt in då liksom på sensualiteten som jag kallar, eller intimiteten kallar hon det för här och då. Och det är ju liksom, ja, en central del i det här med relationer och sexualiteten är ju en sån grej som alltså det blir ju inte just mycket bevänt med en kärleksrelation utan den sexuella aspekten. Det ligger mycket i det, helt klart. Och ska man se till den I alla fall en långsiktiga... parrelation sådär. Men fan, det är klart man älskar sina barn, men det är det inget sexuellt. Nej, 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 Men nej, nej. parrelationer är Ja, det för klart. utan par så blir det inga barn, liksom. Nej, men så, det är helt säkert. Ja. Ja. Och det kanske är så att man ska ifrågasätta de här rollerna lite, därför att vi har kanske hamnat i det här tillståndet, i det här formatet då, på grund av någon form av påverkan som har gjort oss till någonting som passar in i just den här lådan. Lite hjälp på vägen och det kan man inte utesluta att vi har fått. Nej, man kan nästan säga att det är helt garanterat att så har gått till, va? Eftersom kognitiv formatering faktiskt är en naturlig process så är det helt givet att vi är kognitivt formaterade. Ja. Problemet med den här kognitiva processen är ju bara att den har blivit kapad av enskilda vinstmaximerare. Så, ja, så vi är ju vilseledda så bara skriker om det fast det Ja. Ja. Jag vet inte riktigt. Ja, det finns ju rätt mycket att ta tag i alltså i den meningen. det gör det säkerligen. Ja. Men och för att inte bli helt deppad när man tänker på det så är det ju bra att inse då att ja, men det är upp till varje individ att ta tag i Ja, detta. så alltså. Men Men det verkar som att varken kommunikationsklimat eller någonting annat
har så att säga fått det, eller fått det format den som näring det borde ha fått. Nej, precis. Det ser inte ut som det borde göra egentligen. Det är något helt annat alltså. Ja, och det är mycket med det här svenska. Det är ju lite kletigt, trångt, missunnsamt. Ja, och hopsnurrat och uff, det är liksom inga, ja, det är inga klara, ljusa salar med högt i tak liksom. Nej. Det kan man fan inte säga. Det är dunkla, trånga rum. Ja, precis. Längst ner i källan. Ja, det kan man säga. Och i USA verkar det som att högsta domstolen, ja, öppnar upp lite grann i alla fall för att vissa presidentiella immunitetsfall kan finnas. Och det här kommer kanske fördröja då den här processen. Och vad handlar det här om egentligen då? Jag tror det handlar om att Donald Trump, ja, han ska nog, eller rättare sagt, jag tror att den högsta domstolen vill att gamla presidenter ska kunna hållas ansvariga för saker de har gjort med berått mod eller mot bättre vetande. Mm. Och ja, om det är så högsta domstolen vill, så tycker jag, kör. Ja. Absolut. Ja, det tycker jag verkar jättebra helt enkelt. Och jag tror att det ser ut som det ska gå det, men det är nog ingenting vi ska ändå förvänta oss, därför att Nej. Det ska vi inte, för rättssystemet är vad det är, men det är borta. Ja, och det är bara människor. Ja. Och man kan aldrig... Frågan är ju då om det ska visas att rättssystemet, nej, men det håller inte. Och det misstänker jag. Det kommer nog dit. Ja, vi behöver inte vara så osäkra. Det har ju redan den amerikanska... Här är det ganska klart. Precis. Och ja, jag vet inte heller liksom det här med förvaltningsassistansen då. Det verkar ju på något vis som att man har planerat det där väldigt, väldigt länge. Faktiskt. Mm. Frågan är om det inte redan är här. Det är inte riktigt officiellt än. Nej. Vart det tomt dessutom. Ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Konstiga grejer där. Undrar om det är samma gäng som ligger bakom allting, hörru, hela tiden, så länge tillbaka. Nej, jag undrar faktiskt inte. Nej, inte jag heller. Faktiskt, inte alls. Jag tycker det är, ja, det är lite bedrövligt som det är nu. Något, ja. Nej, vi tar lite Göteborgs istället, Göteborgshumor. Ja, det kan jag. Gulsnövarning i flera centimeter väntas, alltså. Gulsnövarning. Ja, fast gulsnövarning då. Ja, gulsnö. Ja. Och tänk på ordningen på ord spelar roll då. Ja. SMHI har utförandet en gul varning för snöfall, kan man säga också. Och då blir det inte frågan om att det kommer regna pist längre alltså. Nej. Det är inte då. Fast det är en låt, har det inte varit en låt, var inte det en sån där med Göteborgs låt va? Ät inte gul snö. Ja, men hon med. Det är ingen Göteborgs låt, det är Frank Zappa. Nej, det var en brud med Göteborgs dialekt som sjöng den där, ät inte gul snö. Okej, ja, det vet du fan. Däremot så har ju Frank Zappa gjort den, watch out where the huskies go and don't you eat it. Jag tror, jag lade in den som kommentar. Jaha, till och med det. Ja. Frank Zappa, ja, det är grejen. Ja, faktiskt alltså. Och det här med försvaret då. Mm. Jag menar, om man nu ser till alla militärer då som har tagit politisk ställning i olika frågor. Och sen visar det sig då att de kanske inte har den mest utvecklade analytiska förmågan när det gäller då till exempel ekonomi. Och att ekonomi är en del, är faktiskt en större del än den kinetiska militära verksamheten i det moderna kriget. Mm. Liksom, blir det inte lite skevt då? Det kan man också tycka, om man då som militär inte kan det här ekonomiska systemet. Men om det ekonomiska systemet är ovillkorligt beskuldmättat, vad händer då? Är det,
Ska man som militär försöka hålla igång det systemet? Det är inte bättre att förstå det, att det här är idiotiskt. För fan, om vi kör det här systemet så blir det ju krig till slut. Ja. Det hade varit väldigt bra om militärerna förstod. Ja, men man måste ju nästan förstå att om det här systemet gör allt färre, allt rikare på allt fler människor, så då har de till slut blivit så rika så alla andra har blivit fattiga. Men det går ju inte att tala om då att det beror på att vi blir allt rikare. Det går ju inte att tala om det för de som bestämmer då. Så då måste de hitta på en anledning till att ställa till krig då för att, ja, och sen införa någonting annat då, eller dölja i alla fall det och anledningen till att det har blivit som det har blivit. Ett nytt narrativ. Ja, och tycker inte du att det borde vara liksom någon form av skamgräns för ja, allmän mänsklig förståelse helt enkelt. Det tycker jag. Jag tycker dessutom att den är passerad med råge för länge, länge sedan. Jo, men man kan knappast sätta farliga vapen i händerna på människor som inte ens begriper så mycket. Det är ju helt idiotiskt liksom. Det är ju som att ge skarpladdade eldhandvapen till små barn liksom. Mm. Vad kan hända ens? Mm. Nej, men vad ska jag säga? Och det gäller inte bara militär, alltså det gäller ju folk, inte minst de här då som har våldskapacitet då i samhällets tjänst, de är uniformerade. Det är ju framförallt då polisen och militär. Men det gäller ju inte minst poliser också. Vad är det för jävla system ni hjälper till att upprätthålla? Fundera på det. Ja. För det är fan en viktig fråga alltså. Det är alltid det som har stört mig. Men de här, alltså militär och poliser säger, jag bugar för deras vilja till att göra en insats för det större bättre. Men om du inte förstår vad det är för system då vi är med och upprätthåller det här. Men det är ju själva definitionen av nyttig idiot. Ja. I dagens läge är det ju inte så många som beundrar då de här med två blixtar sådär. Nej. Det är ju inte så mycket att göra. Och de försökte ju med att de bara lydde order. Mm. Men det gick inte hem. Det gick ju sådär. Ja, det gick inte. Och det ska inte gå hem. Nej. Nej. Ja, utom i vissa fall då, på lite högre nivå så gick det såklart hem. Vilket bara det liksom. Borde man inte fatta då att det var ju som en blåsning liksom. Mm. Nej. Bara det att Operation Paperclip fanns. Och kunde komma till stånd. Och att det är idag dessutom inte ens är hemligt i en officiell historia, även om man inte pratar om det så mycket så man lite. Ja, men hur, faller det inte en in i tanken då? Ja, men det måste ju finnas, då säger man så här, de måste ha hjälp då av de här forskarna då med raketer och hej och hå. Ja, men det är så det låter. Mm. Ja. Men alltså de mänskliga värden som, och det lidande, mänskliga lidande som skapades, eller som kom till på grund av de här då? Priset för den tekniska utvecklingen rent humanitärt är ju bortom allt rim och syn. Men det var ju inte bara det, det fanns ju de här liksom, ja, det fanns en entitet bakom i det här. Det var det militärindustriella komplexet redan då. Och den finns kvar. Det finns kvar, dessutom är det samma spelare i grund och botten. Ja. Samma jävla namn som dyker upp. De har dykt upp de senaste 150. Ja. De tror och tror. Och det är helt obegripligt att folk inte kan se det. Och alltså att man inte ens tar minsta hänsyn till det här att det ekonomiska systemet är beskaffat som det är beskaffat. Och att det ovillkorligen kommer att leda till konflikter på grund av att de som kontrollerar systemet måste dölja hur det valutafinansiella systemet fungerar. Det måste bli krig. Och jag menar, den som inte förstår att det ekonomiska systemet är hyfsat central har ju inte tittat hur de lever istället. Vad som är ju liksom det. Men ge mig någonting här i samhället som inte roterar runt ekonomin. Och ekonomin roterar runt pengarna, betalningsmedel. Och sen, det är inte skitsvårt egentligen. Ja, och så blir det jättekonstigt då när man då, nu så rustar Nordin i det här försvarsbeslutet som kommer idag, 10:30 kom det. Och för att möta det ryska hotet. Vi kan börja med, vad är det ryska hotet? Det är som vi börjar, tycker jag. Vad är det? Vad består det av? Varför? Vad vill de och gör de? Ja. Varför är det så? Ja. Är det bara för att Putin har onda ögon, eller har vi gjort något, eller vad? Han är maktgal, men alltså verkar inte det där lite larvigt helt enkelt?
Nej, jag vill nog använda grövre ord än lant Ja. faktiskt. Det tyckte jag var för snällt. Ja. Och Norge lägger in massor med pengar. Men om vi ingår i en allians nu, hur ser den här försvarsplaneringen ut? Alltså vilka huvudcase är det man ska motverka i det här och så vidare? Hur har de tänkt sig den här? Ja, allting. Alltså, det borde ju vara en samverkan utan dess like i de här sammanhangen. Ja, och det inom ramen för den större organisationen. Ja, det känns som att det är i sin nuvarande form och tappning där. Det verkar som det ska bli någonting här alltså. Skapligt. Jag vet inte, det är som sagt. Ja, nej, men vi står nog kvar vid vår förutspåelse av att det ska upp den skandinaviska scenen också. Men nu kommer i alla fall en hyllning till dig, Conny, och Göteborgsandan. Det var riktigt bra faktiskt. Nej, det var inte. De var skit. Jag såg den häromdagen, men jag tänkte jag hoppas att den bara passerar den frågan. Men det hade jag inte väntat mig. Ja. 3 minuter räcker för att bli läcker. Redan där hör man ju liksom. Hävdar Göteborgs stad i sin nya kampanj för vattensparande. Men varför ska kvinnorna vara utan vardagskomfort för att staden ska spara pengar? Göteborgs stad vill att vi som bor här ska duscha 3 istället för 6 minuter. Något vi tydligen ska uppnå genom att lyssna på schlagerdängor under tvagningen. Nu tapetserar man staden med affischer föreställande avdankade schlagerstjärnor som besprutar sig med duschstrålar under parollen "Duschat i en schlager, 3 minuter räcker för att bli läcker". Det är genialt. Ja. Jag ska pina dig nu ordentligt. Ja, jag är ändå inte, men jag är från Mölndal, alltså ja. Du och han Johnny Rönnsson där. Ja. Men varför denna kampanj? Står Göteborg kanske på randen till vattenbrist vid havet där? Nej då, försäkrar Ulrika Nasare. Ja. Kommunikatör på Göteborgs kretslopp och vatten. Okej, så vad är problemet? Göteborgsposten rapporterar: om de anläggningar för dricksvattenrening som finns idag inte räcker i framtiden kommer en utbyggnad behövas som kan bli kostsam både för ekonomin och miljön. Ja, aha, ekonomin. Det där är ju någonting. Kostsam för ekonomin, ja. Det vore bra om folk i allmänhet förstod att det är själva poängen när du har det här systemet. Det måste kosta mer och mer hela tiden. Detta ständiga göteborgska problem. Jag känner mig tämligen övertygad om att det egentligen är där skon klämmer. Vi vill inte behöva bygga ut i onödan som Nasaren formulerar saken. Och kanske har det också med vår eftersatta infrastruktur att göra. Rören i delar av Göteborg är i många fall 100 år gamla. Och de vattenläckor jag beskådat sedan jag flyttade hit i Majorna 21 har varit bibliska i sin omfattning. Jag har till och med sett unga kvinnor hämta vatten ur brandposter som befann vi oss i en katastrofzon. Vi göteborgare är redan så emotionellt misshandlade av vår stad att vi inte nödvändigtvis är benägna att vilja göra kommunstyret några tjänster. Hela staden är en byggarbetsplats. Spårvagnarna går aldrig i tid. 400-årsjubileum firas 2 år för sent. Fornminnet gamla Älvsborgs fästning är en nedklottrad ruin. Västlänken dröjer. Vårt nya badhus brinner ner. Svartklubbarna ersätts av Petter Stordalen. Och kaffekedjan Bröd och salt. Inga-Britt Ahlenius anmärkte en gång att hon inte förstod varför göteborgarna inte gick man ur huset för att ställa det genomkorrumperade Muteborg till svars. Vi behöver i ärlighetens namn traumaduscha i minst 20 minuter för att tvätta bort den själsliga svärta vi ådrar oss genom att beträda Göteborgs deppiga gator. Dessutom är det rent och skärt kvinnohat att tvinga folk att duscha enbart 3 minuter. Jag behöver schamponera håret 2 gånger för att det ska bli rent. Min conditioner ska sitta i 5 minuter. Inpackningen som jag gör varannan vecka 10 minuter, och då har jag en ganska enkel rutin jämfört med många kvinnor jag känner. Visst, man kan stänga av jämfört med min fru.
Man kan stänga av vattnet mellan sköljningarna, men man ska ju hinna raka benen också. Jag föreslår därför att Göteborgs stad endast vänder sig till männen med den här kampanjen. Vi kvinnor har det redan tillräckligt svårt med vardagskomforten. Vi får till exempel frysa på kontoret för att män är varmare av naturen. Så nej, jag kommer inte duscha till en slager för att hjälpa Göteborgs stad att spara pengar. Jag kommer att duscha till Taylor Swifts All Too Well 10 minuter lång version. Ja, jag vet inte vad man ska säga om en sån här. I Svenska Dagbladet. Ja. Ja. Jag tycker den borde stått i Göteborgs-Posten egentligen. Ja. Ja, det kom konstigt, är det? Ja, vad ska man säga? Det verkar inte så positivt, så kan man säga. Ja. Nej, det verkar lite udda. Mm. Och det verkar som det är någonting på gång i Tyskland där de har åkt fast någon sån här handhjälpare, eller precis, handläggare eller medhjälpare kanske. Lite mer spinnerier i Bryssel. Men det verkar som den där organisationen, hör du, den verkar sitta lite skrynkligt till helt enkelt. Den och NATO, vet du. Ja. Det var, jag vet, jag hörde en gammal gubbe för många år sedan så något om att NATO och EU, de skulle försvinna. Alltså, det skulle vi få uppleva och... Ja, det verkar som att han blir sandspott. Ja, men det verkar ju bli så. Vad är det du har i handen? Nej, men är det något som... Ja. Det är Hedvig. Jaha, är det en hund eller? Ja, hon är ett år lite drygt. Jaha, Hedvig är med. Väl... Hedvig heter hon, ja. Jaha. Ja. Och väldigt chillig sådär, sällskapssjuk. Ja, det här, och ännu en attack på friheten. Tove Livendal ger sin tagning på det här. Och ja. Det är ett ja, de blåser fan på i svensk media om den här gubbens attacken. Ja, och enligt journalisten, han är väl inte journalist Mattias Våg? Jo, han är nog det också, tror jag. Det vet inte jag. Han skriver ju liksom i tidskrift och sånt. Ja, han kallas för journalist sådär, men ja, det vet inte jag. Men, ja. Vad är det? Ja. Ja. Precis, och det är som sagt, alla drar sin lans för det här nu, det är bara det liksom. Det är ju precis som det vore liksom som 9/11 där. Ja, trumslagande till svensk media, den här gubben. Ja, och Tove, hon, ja, jättekonstigt, hon tar ju upp det här med NMR också. NMR är ett nätverk som ledarsidan sedan 2017 har argumenterat för bör betraktas som en terroristorganisation sett i både mål och handlingar. Vet Tove verkligen om vad som målet är, och sen, hur vet hon det i så fall utan insyn i det där? Jag kanske har skrivit en manifest eller något, jag vet inte. NMR, det är Nordiska motståndsrörelsen. Det är de som kallade mig för negerälskande judekramare. Eller ja, det kommer jag ihåg, det var de. Ja. Negerälskande judekramare. Och det. Ja, men det, ja, du vet. Vet du. Ja, jag vet. Ja. Öberg och gänget. Mm. Ja. Och jag försökte få dem att säga, stå inte och skrik på homolobbyn, det blir fel. Skrik på de som finansierar homolobbyn. Skrik att det är Soros som finansierar det där istället. För ja, det går på Almedalen. Ja, visst. Vet du. Och då ryckte ju de här från Journalisthögskolan ut. Och när Falk, vad hette han? Mm. Det var ju bara otur för honom att vi hade det inspelat också när jag pratade med Öberg. Det var ju tråkig historia. Attans klämmer i dosen. Ja, vad jätte. Jag vet inte, de där nissarna målade lite tyst. De skrev. Jag har inte sagt så mycket mer. Nej, det dog blixtsnabbt där alltså. Mm. Och så vitt jag vet så var det jag som pratade med Stefan Jakobsson och Svenskarnas parti. Det var inte Expo som gjorde det, eller? Nej. Hur gick det för dem? Efter du hade pratat med, alltså, hur gick det för Svenskarnas parti? Ja. Det höll inte ihop. Nej, det gick inte. Det blir ofta så när dessa ideologiskt dyda människor får fundamental fakta. Mm. Ja, det där är ju konstigt alltså. Ja.
Nej, men den som är fast i de här politiska kulisserna och sen får då den här ekonomiska fundamentan förklarat för sig. Men det De här... flesta klarar faktiskt av att förstå. Alltså, jag gillar ju Tove och så egentligen, men det här är jättekonstigt alltså. Och det här med terroristorganisation till mål och handlingar och så här. Så, NMR betraktar våld som nödvärn mot det judekapitalistiska systemet. Jag menar, det finns väl inte en enda jävla medlem i NMR som kan definiera vad det här är, vad är jude för någonting? Kan de ens något om det ekonomiska och skriva om kapitalistiska systemet eller Ja, vad? jag vet inte. Judekapitalistiska systemet alltså. Ja. Finns det andra kapitalistiska system också? Ja. Finns det muslimkapitalistiska system eller? Jag vet inte faktiskt Nej, inte jag. hur det Det är där därför är jag alltså. frågar. Ja. Som dess handbok för aktivister formulerar. Vem är det som har skrivit den här jävla boken egentligen? Det är en bra fråga. Vilka är det som köper in den där skiten? Alltså, varför går de på det där, tror du? Alltså, man kan säga så här. Ställda inför saklig grund i det här så finns inte det där längre. Nej, så enkelt är det faktiskt. Sen kan de Och skrika i huvudet skit. Varför ska man då inte delge de människorna den grunden är? Om vi ändå ska vidare och alla ska med och så vidare. Varför inte? Därför att då ställer de inte till de problem som de gör. Som de... Så därför ska man inte. För Ja, men systemet lite så. kräver att dessa människor skapar problem. Jag sa det Ja. förut, nyttiga idioter. Ja. Om de sen är på vänster eller högerkanten, Ja. skit i skit liksom. Ja, det är. Våld är våld. Ja. Det goda våldet finns inte. Nej, man kan... Däremot finns det fysisk kraft som motverkar mot. Det kan anses lite gott då, men i övrigt, det finns inget gott. Men allvarligt talat, tror någon egentligen på att de här organisationerna skulle ha en levnadskraft överhuvudtaget utan ett understöd från den djupa staten? Det tror jag är många som tror jag, för eftersom många inte ens tror på att djupa staten finns. Ja, Men jag säger ut emot det som vad jag förstod. Ja, visst, nej. Vad ska man säga? Vad fan ska man säga? Ja, det är rent bedrövligt alltså. Ja, och jag vet inte faktiskt. Det är så flagrant, alltså. Det är så uppenbart, det är så töntigt så att man... Töntigt är bra. Ja. Det är riktigt jävla töntigt det alltså. Ja. Och palestiniers vrede stiger även mot Hamas. Palestinierna har kanske kommit på då att Hamas är startade av den israeliska underrättelsetjänsten. Man vet aldrig. Jag menar, om det är så med Hamas, att det är startat av den israeliska underrättelsetjänsten, och det kanske vi kan vara överens om då, att det är så. Ja, vi är Det är överens ju om det, liksom ja. ingen som förnekar att det är så. Inte ens där nere i Israel gör man det. Nej. Faktum är att jag har stött på några i trådar som gör det, men de är ju svenskar. Så det är... Men, Jag och menar, de är dessutom en hur minoritet. stor är då den verkliga möjligheten att inte Mattias Wåg och gänget ligger bakom det här arrangemanget själva? Så någonting, va? Det är bara... Så. Ja, men något sånt där. Ja. Ja. Och så kommer Dolly, det var 9 månader gammal den här med World on Fire, var lite rolig text på den tyckte jag. Hon är lite konstig där, det är hon inte, men lite sådär speciell faktiskt. Och Hon är speciell. det där är en riktigt märklig historia på något vis alltså. Alltid tyckt att det är lite någonting väldigt, väldigt inte vad det ser ut som menar. Med Dolly Parton, absolut. Jag har Ja. samma, men jag har liksom aldrig... Jag är ju musiktorsk mot Jo, men Dolly. Det där har aldrig det... varit riktigt min musik. Men däremot så vet... Hon har ju liksom ett rykte om sig och inte vara styrd på någonting och sköta sitt eget och göra... Ja, lite sådär Ja. alltså. Hon har ju definitivt det ryktet att inte vara industristyrd. Ja, lite grann så, ja, precis.
Ja, vad ska jag Och sen säga? gjorde hon gjorde det här är att den här låten var ju en föregående singel till en LP-skiva låt sidan. Och det heter nu, som hon släppte nu för ett tag sedan. Med rocklåtar då, massa kända rockartister. Det är hennes första rockskiva, det är ju Rodney Country. Och men jag tänker mer ur ett så att säga, ja, ska vi säga tidslinjeperspektiv. Alltså hon är ju nästan jämnårig, ett år skiljer bara ett år mellan henne och Arnold Schwarzenegger. Och det har alltid varit lite sådär konstigt. Och båda, eller när det gäller Arnold Schwarzenegger i alla fall, så hans karriär var ju då liksom ja, i skuggorna bakom honom fanns det två figurer då, ja, Felix Rohatyn heter den ena och den andra heter Georg Schultz. Och då har jag ju faktiskt bett att berätta för dig om de här gubbarna. Jag känner igen de här namnen. Det var Ja. inte de sista namnen du berättade Nej, någonting om nej, när vi nej, träffades. Men... nej. Nej, precis. Mm. Och ja, det är jättekonstigt alltså. Och Han Schultz ju du. Han dog ju. ja, det är ju så. Och Roatin är också död, tror jag. Det stämmer, han dog 19. Och det här var ju liksom inga småspelare i den djupa statens trädgård. Så. Och hon är parallell i tid där och hade ju liksom, det var ju på något vis konstigt där. Och sen stod, men nu var hon ju med då och tyckte man skulle vaccinera sig och såna här grejer och hjälpte ut det. Men jag skulle säga så, hon verkar nog ha spelat lite teater skulle jag säga. Och det kan ju Hon vara. verkar väldigt duktig på det med tanke på att ingen vet hur hon ser ut alltså, egentligen. Nej. Jag har aldrig sett något kort på henne utan peruk och smink. Nej. Jag vet inte om det finns. Alltså, jag har inte letat heller kan jag säga. Som du sa, jag har aldrig varit min favoritmusik. Och Arnold Schwarzeneggers politiska karriär, det är ju rena tramsriggningen liksom. I Kalifornien av alla jävla ställen också. Av alla jävla ställen. Och Roatyn och Schultz då, det var ju två liksom. Det är klart det är Kalifornien, New York det här handlar om. Det är liksom demokraternas, ja, men de är republikaner, det verkar vara jättekonstigt. Ja, det verkar som det är en annan struktur som är bakom där. Inte utan att faktiskt. Nej, jättemärkligt är det. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja. Och som sagt, det är fortfarande frivilligt att ta sprutor. Jag fattar inte det där att ska vara så svårt att förstå. Jag menar, ska man inte ta ansvar för sitt eget handlande? Hur kommer det sig att man Jag tar den där tycker jävla att man ska. sprutan? Ja. Ja, det är väl lite udda det här nu. Mycket som undrar nu, Ja. undrar tiden. Och sen kommer vi då in på de riktigt konstiga grejerna här nu då. Vännerna om kungens hälsa. Ja, det där är ju något konstigt. Och det fanns en rullande historia om kung Charles sjukdomar. Alltså en film som gick i den här Expressen-rutan där. Och en sekvens där, den är lite Vi rolig kan den då. väl säga bara först innan de som inte ser vad vi pratar om, så det är alltså i engelska kungahuset. Ja, precis. Vännen om kungens hälsa, det är värre än vad det ger sken av, alltså med kung Charles då. Och man måste liksom ta tag i det här nu, hävdar man då från massa olika sidor här. För det är så att han dör nu, alltså vem fan ska bli kung? Alltså det verkar ju, ja, William där, han verkar ju väldigt upptagen med sin fru, hon var ju dålig. Och Och han Harry, har ju sagt att han ska ägna sig mer familjen i och med det. och Harry han, ja, Han är lite negativ. ja. Det är hela det där kittet man verkar ju. Ja, och dessutom ser han ut som den här Hewitt där, Han ser ryttmästaren. inte ut som far sin om vi säger som så. Och så är det Nej. just det han gör. Ja, jo, det kanske man kan säga. Ja, precis. Ja. Och kung Charles regenttid kommer att betraktas som kort, alltså i jämförelse med drottning Elisabeth, så hon är naturligtvis 70 år. Jämfört med henne så är ju alla Ja, kortare. men hur kort kan ingen veta i alla fall. Nej.
Och han anser att hovet borde göra tydligt mer och tydliggöra det här mer för att minska spekulationerna kring kungen och så vidare. Det här är ju väldigt konstigt alltså. Ja, och den här cancern kan ju, man vet ju inte, kan ju gå väldigt fort och sådär. Det och kan gå väldigt fort, ja. Ja. Och det är det, och så är det ju, det vet jag från min egen mor liksom. Det tog 3 månader på en diagnos. Hovexperten Tom Sykes. Jag dog när jag såg det här. Sykes? Ja. Hovexperten. Ja. Ja, det är fru som heter Dekoro eller? Jag vet inte det. Vad är det här för någonting alltså? Mm. Det är någon som driver med någon kanske. Han kanske är det, jag vet inte. Ja, det är värre, det är han är i alla fall mer sjuk än vad det ger sken av. Och så vidare. Det är lite konstigt det där. Och sen som sagt så rullar det då i den här rutan då, eller filmen som rullar i. Och jag tyckte mig se då att det var Svensk Damtidning som hade gjort den här publikationen, eller vad man ska säga. Mm. Och där finns hos kungen och drottningen med, eller kungen och Victoria rättare sagt. Finns det då ett alternativ? Eller det står så här: men det skulle krävas att nästan 300 tronarvingar dog eller tackade nej för att svenska kungafamiljen skulle ta över det brittiska kungahuset. Vad är det för konstigt alternativ? Det är för de är släkt och de är alltså Coburg-gåta då alltså. Det är det man vill ha fram. Dessutom var de så nära släkt, vet jag, så våran kung fick ju sitta väldigt långt fram vid Elisabeths begravning. Ja. Inte 300 platser bak i alla fall. Det satt de inte. Nej, det där är ju lite märkligt. Att det överhuvudtaget tas upp är ju lite märkligt. Ja. Speciellt om det nu står 300 pers före. Ja. Ja, det där är ju liksom lite udda. Men det är väl inte hela sanningen med det här. Då är genast några inne på de här världens hemligaste 300. Och tro mig då när jag säger att de där världens bästa och hemligaste 300 har inte en chans mot militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet. Man kan säga så här, det är ingen som sitter i de här positionerna, representationspositionerna, med mindre än att vara försedd med rätt så rejäla styrenheter, om vi säger så. Styrenheter kan vi säga, ja. De är utrustade med appar. Ja, lite så tror jag. Ja. Faktiskt, ja. Och det här sker ju i ljuset av lite andra grejer och vi ska ta lite Ukraina då, tänker jag då. Och det verkar precis som att Boeing Saabs producerade missiler, alltså överhuvudtaget verkar lite halvdåliga i det rysk-kontrollerade telekrigskommunikationsklimatet. Ja, ineffektiva helt enkelt. Det verkar vara helt värdelöst allt. Ja. Proven large ineffektiva. Ja. Det största delen ineffektiva. Ja, men de fick ju sålt dem i alla fall. Hoppas de här får betalt. Också. Ja, precis alltså. Mm. Och sen kom det någon liten bild där då på att det var Obama under Biden där egentligen. Men frågan är om det är någonting under Obama. Nej, det är ingen fråga. Inte heller Obama klarar sig utan telekominfrastruktur. Nej, det är ju det liksom. Eller finansiering för den delen. Ja. Ja. Och Donald Trump är inte immun mot åtal, alltså det tycks vara inställningen hos USAs högsta domstol i Svenska Dagbladet och som nu prövat frågan. Samtidigt öppna domarna för en viss immunitet till Trump, alltså något som kan ha stor påverkan på en kommande rättegång och på valet. Och det handlar nog som sagt mer om de efterkommande presidenterna eller föregående presidenterna, och det handlar om Donald Trump, och det är själva upplägget i det här hela tiden. Har alltid varit. Och sen gäller det alltså att pröva hållbarheten, den moraliska hållbarheten och karaktären hos rättssystemet i det här. Mm. Annars är det inte mycket bevänt med att rensa överhuvudtaget. Så är det. Mm. Och ja,
om straffrättsligt ansvar inte är aktuellt, skulle det inte finnas en betydande risk att en framtida president skulle bli uppmuntrade att begå brott med straffrihet under ämbetstiden? Det är en fråga man har ställt sig i det här. Och Donald Trump anser givetvis att det bör vara absolut immunitet. Men jag menar, det är klart att om man i efterhand upptäcker att vederbörande har begått sig på ett, begått handlingar på ett sätt som inte rimligtvis, ja, då är det ju så alltså. Ja, men om han bara för att vara president och immunitet och springa runt och våldtar människor, ska han vara immun mot det då? Ja, det verkar konstigt. Det tror jag nog inte riktigt. Det tror inte jag heller alltså. Nej. Och det verkar som att Jack Smith får oerhört svårt med det här, så det verkar inte bli något med det där. Jag är väldigt förvånad. Ja, verkligen. Faktiskt alltså. Mm. Ja. Och det här var en glad nyhet då för Donald Trump alltså. Mm. Högsta domstolen är kritisk till åtalet mot honom alltså. Ja. Och en infografi där om, ja, jag tyckte för den svenska rollen där de ligger där lite lurigt bakom de stora europeiska länderna ligger framför då. Tänker jag sig. Ja. Nästan så det ser ut som en tanke. Och ändå är vi ju så fruktansvärt innovationsrika här uppe. Det är ju det vi lever på. Ja, Beatrice Ask gör comeback då. Ordförande för Finansinspektionen. Hon har ju inte imponerat en enda gång i sitt liv. Nej, men det skulle vara det att hon inte tog någon examen på universitetet och därmed behöver inte vara helt dum i huvudet. Alltså. Fair enough, men samtidigt när hon går ut, hon var justitieminister. Ja, hon gick ut i den här cannabisfrågan och bara liksom drugs is drugs. Hon jämställde cannabis med heroin. Ja. Ja. Säkert hon gjorde det för att det skulle vara något längre fram, det vet inte jag sen. Men om hon verkligen tror på det själv så det är bara Ja, konstigt. 10 banker samarbetar med myndigheterna då för att spionera på amerikaner efter 6 januari-protesten. Ja, vad ska man säga? Konstigt. Man kan säga som Peter Eriksson här, gör de det på eget initiativ eller på uppdrag om en ny geni? Ja, det kan man fråga. Det är ju konstigt. Mm. Och minuppvaken där är ju fantastiskt bra, trevligt tycker jag. När någon som skickar in om sitt eget uppvaknande. Det var en tidigare som en kille som ute och promenerar där. Ja, en Johan. Ja, han har fler filmer innan sådär. Mm. Ja, det var jättetrevligt. Trevligt initiativ och jättebra. Det är precis det man vill se alltså. Mm, det är bra. Dela jättebra. Med tankar, liksom. Ja. Ja. Och så delar jag en gammal eller en äldre man där som har behållit en del rörlighet alltså. Det där är man så här då. Ja, mycket av det där är ju liksom, det handlar om neuromuskulär intelligens alltså, det handlar om hur man kommunicerar med sina muskler via nerver och tankar alltså. Det är det som är poängen alltså. Det blir liksom inte så mycket mer bra att ha stora muskler om man inte klarar av att använda dem. Om de sitter och låser varandra och så här. Det blir... Ja, gör de inte som man tänker så blir det ju faktiskt. Och det gäller ju vara så musklerna är små eller stora. Ja, precis alltså. Och Donald Trump får en bonus värd 13 miljarder. Ja. Och kongressen har en utredning om kursmanipulation för... Det har de. Men sånt skulle aldrig förekomma på Nasdaq egentligen. Nej, absolut inte. Jag var ju därför han la det på Nasdaq. Exakt, så faktiskt ja. Han tog den minst korrumperade börsplatsen. Som finns i den där koncernen där hans justitiedepartement tog kontrollen över det här telefonbolaget. Ja, eller sa att det var ett nationellt säkerhetsintresse. märkligt. Ja, det är svårt alltså. Ja. Ja. Ja, det här är krångligt som fan att räkna ut alltså. Mm. Utreder insiderbrott med åklagarnas innehav hemlighålls alltså. Ekobrottsåklagarna kan äga aktier hit och dit men det är hemligt då alltså. Då kan man ju säga så här, det kan ju vara därför man ska skicka
Ja, överklagande så till Klagan till Molum. Molum. Man kan väl säga att det här är väl svensk Stockholmsbyråkrati i sin prydno alltså. Det... Ja. Ja. Ja, jag vet det fan alltså. Nej, det är inte upplagt för fiffel och båg i alla fall. Nej, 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 tur det alltså. Ja, Ja. men det är en jävla råtta. Ja, och Lundberg alltså, då affärsvärlden där. Ja, det verkar konstigt alltså. Ja. Indutrade rasar tvåsiffrigt i kvartalsrapporten. Det verkar gå dåligt liksom för utvalda delar av svensk Ja, näringsliv. det verkar gå roligt alla utom Wallenberg. Vi kom väl dit. Han skrattade hela vägen till banken, stod det i Dagens Industri. Ja, jag vet inte. Och Global Eye placeras på Arlanda, Linköping. Förlorade dragkampen. Ja, vet man ju inte vad det där kan innebära. Jag gör det definitivt. Du vet nog lite mer om det, vad det kan innebära än vad jag gör det kanske. Ja, men jag vet inte. Kanske. För det är ju kompatibelt med hela NATO-systemet. Ja, det lär det ju vara. Hur det Jag nu pratar. kom, hur det nu kommer sig att. Men visst ja, de gjorde ju robotar ihop där. Saab och Boeing. Så var det Ja, ja. så var det. Det var ju inte igår alltså. Det har de inte. Nej, det har de gjort ett tag ja. Ja. Ja, det vet jag inte. Det är ju jättesvårt allt det här nu. Ja. Det blir väldigt otydligt faktiskt, måste jag ju säga. Ja. Nästan som någon har tänkt att det kan bli. Ja. Och man försöker skärma då Donald Trump, säger man här. Man att, runt om i världen, amerikanska presidentkandidaternas första namn nu är det blir Donald Trump nu börjar man säga lite överallt. Och, ja. Jag vet inte, Det är ju fantastiskt. underlivsporslinet tror du inte har så stor chans? Nej. Nej, men Reuters skriver ju så här att enligt de senaste opinionsundersökningarna i USA så har båda de amerikanska presidentkandidaterna chans att vinna valet. Ja, men så är det ju. Den ena kan... Nej. Nej, det kan man Ja. säga. Ja, det är bara en som har chansen att vinna faktiskt. Jag tror inte Joe Biden kommer så långt. Nej, det vet Om han ens är kvar i november, men han har ju hållit sig kvar. jag. Längre än vad man trodde. Ja. Och han blir bara grötigare och Jag vill grötigare. se en öppen konflikt mellan honom och Demokratiska partiet. Alltså, det tycker jag Ja, det verkar... hade varit Ja. fantastiskt. Ja. Och de här länderna, alla olika länders ledare som kontaktade Donald Trump direkt, var inte det förbjudet på något vis? Det där. Jo, det var Finns det. ju en jävla loganakt där Ja, liksom. precis ja. De försökte ju med när han var president, men nu är han inte president. Så det kanske inte är applicerbart eller. Nej, jag vet inte. Det är jättekonstigt alltså. Ja. Det är väldigt märkligt alltså. Och han jag menar då så är det jättekonstigt att han träffar Orban och MBS alltså. Men sen är det bara det jag såg. Vad fan var det Japans förre premiärminister han träffat här nu i dagarna också. Och ger dem kopior och nyckeln till Vita huset. Jaha. Ja, jag vet inte. Och det var inte bara han som hade varit. Han hade delat ut några sådana. Jaha. Oh, märkligt. Jättekonstigt alltså. Ja, udda grejer på landet. Och sen skickar jag liksom en träningsgrej där på en gubbe som heter Mike Mentzer. Och han var konkurrent då till Arnold Schwarzenegger. Men det där gick riktigt konstigt alltså. Han och hans brorsa fick liksom aldrig bli några stjärnor i byggning fast de var jätteduktiga och sådär alltså. Och jätteduktiga på träning var de dessutom. Alltså kunde väldigt mycket om anatomi och biomekanik Och och vi så. undrar ju naturligtvis då varför de aldrig nådde framgång. Ja, Ett eller hur? Jättekonstigt. blygt framgång. Man kan säga så här lite enkelt att om den typen av kunskap då hade brett ut sig så hade inte dagens gym- och fitnessindustri haft Sett samma ut som en. utseende. Nej. Det kan inte. Och de var nog mer in, om jag säger så här, de var lite mer inne på det här med neuromuskulär intelligens och så att säga de delarna. De förstod sig på själva anatomin i anspänningen. Hur Det olika... måste ha funnits människor genom historien som har begripit den jävla massan när de håller på. Ja, det kan inte ens vara på annat sätt. Det som är mest förvånande det är att så många människor kan hålla på med det utan att fatta något.
Ja, det kan man Det säga är är märkligt. helt otroligt alltså. Ja, men är de helt inkompetenta och kan inte läsa sig själva och förstå eller vad? Nej, men det gör de inte, utan de sitter och kollar på YouTube istället, så gör de likadant som någon annan. Ja. De har Och liksom sen när i... det resultaten blir som det är tänkt så när du fortsätter man gör så ändå för det så Ja. säger de. Ja, alltså... Men det där är ett separat ämne som vi måste ta tag i också, precis som allting annat liksom. Det är allt Ja, från men... sexet i kroppen till pengarna till jag vet inte. Det är liksom ingenting som inte är Det är manipulerat. ingenting, Nej. nej, så är det. Det är Ja. ingenting som inte faller under intressesfären om man säger så. Ja. Och Nej, så måste det ju vara i det ja. här systemet när det har hållit på så länge, det tror fan. Ja. Det finns ju inget längre kvar som okorrumperat och då måste allt adresseras det. Ja. Och Erdogan har ingenting att göra med, ja, i handel i alla fall med Israel. Nej. Nej. Nej, han har ingenting med någonting att göra alls. Ja. Ja, Ja. det får man se. Ja, det där är lite faktiskt, Som sagt, utan Turkiet, hur går det för NATO då? En bra fråga, Ja. va? Och den här Abdi Alaudinov. Ja. Jaha, ja, just det. Ja. Han säger något konstigt. Vi kommer att ha svårigheter fram till 29:30. Vi kommer att få göra ett väldigt stort jobb, men jag kan försäkra er resultatet av denna, ja, speciella operation då. Ja. I sitt slutliga mål kommer att bli att NATO-blocket kommer att upphöra att existera i det format som det existerar i idag. Sin nuvarande form och tappning skulle man kunna säga då. Och det är alltså specialstyrkans befälhavare och då är det Ryssland som säger Ja, han är en trogen mystittare. det. Man får nästan det intrycket när man läser det här lilla. Och jag Ja. kan säga för Sveriges del så är jag ganska nöjd om vi är ganska färdiga runt 29-30. Alltså, jag har inte sett Ja, det. Vi får jag tror se. inte vi har hunnit igenom sexualiteten och träningen och den Inte fullt ut i alla fall. monetära... Nej. Så kan det vara. Så kan det vara Men alltså. med det så jag räknar också om att vi kommer få en Ja. hel del hjälp av omvärldsutvecklingen. Fram till 30. Ja, jag vet inte hur många sådana här artiklar det har skrivits om det här, min barndomsgubbängen skulle vara en försvarslinje mot nazismen. Alltså det är nog helt otroligt alltså. Som sagt var, de drar jävlar på om den här Ja. gamla Ja. skriften i svensk media. Så det här lär vi nog få anledning att återkomma till. Ja. Kanske redan nästa vecka, vem vet? Och Saab levererar fjärde Global Eye-planet till Förenade Arabemiraten. Ja. Ja, är det en sak som den här kärran kan, så är det att hålla reda på NATO-enheter i alla fall. Ja, den är ju kompatibel som sagt då. Och en och annan villrådig Nazisnubbe NATO-officer också. finns det nog. Sådär Ja, alltså. det gör det. Ja. Och den här diskussionen då om att Rockefeller bestämmer och så där, kommer vi att prata om det här med att hålla toppen på pyramiden på plats då för att man ska kunna identifiera hur rötan ser ut i det underliggande skikten då så att säga. Och då måste man ha, och då undrar man ju vän av ordning då naturligtvis, hur såg det ut? Hur gick det till då när de dog? För då måste jag ha kommit på, om det finns någon djupa stat, då finns det en motverkan till den djupa staten eller mot den djupa staten, och då finns det någon som har tagit toppen på den djupa staten och försökt sätta den under kontroll. Eller har de inte lyckats med det, utan Rockefeller lever och rule the world helt enkelt. Är det så det är? Eller djupa Nej, staten kanske inte ens finns. man Jag vet menar, det blir inte. så in i helvete dumt med de här resonemangen alltså. Det blir Ja. det. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Nej. Ja. Det är ungefär som Här jävla kommer en Harald resonemang. Eriksson då, som det finns nivåer ovanför V som har neutraliserats, vilket skapade panik i de lägre lagren. Hur många lager finns det? Vad är jordens verkliga funktion, betydelse i ett större perspektiv? Ja, allt relativt, vi är mindre. Nej, allt är inte relativt, allt är objektivt. Ja, alltså.
Ja. Okej. Det finns nivåer ovanför Valdemar. Vilka då? Ja, men det är det här liksom. Jaha. Förklara vilka det är då. Hur styr de Valdemar? Nej, men det är Med som... moral. Ja. Och hur... Ja. Ja, nej, det är jag inte. Nej. Jag säger alltså igen, jag utesluter, det kan vara så. Men som jag ser det så, när jag ser inte att det är så. Nej, Men och det jag... kan vara så, om du hävdar att det är så, då får du redovisa vad du grundar den här händelsen på Och alltså. då ska det vara alltså Ja, saklig jag vill inte grund då. höra några jävla, jag vill inte höra några jävla fluffiga rosa att Ja, det är inget inga så. inten alltså, utan det är Nej. inte det där och inte det där, utan förklara vad det är istället. Precis som man kan förklara att telekominfrastrukturen är vad som styr kommunikationen. Ja. Lycka till alltså. Det är inte så att jag tänker lyssna om du har. Är du seriös så du gör lyssna. Inga så. Ja. Men se för fan till jag på fötterna. Annars så ska du få höra om monetärmekanik och telekominfrastruktur tills du fan blir blå i ansiktet. Ja. Jaha, och det slumpas för man fick tid och Bill Barr tyckte att han blev bra president, han, Donald Trump där då. Trots att Donald har ju skällt som fan på honom, kallat han låt och trött och... Men han tog tillbaks ett ord nu då. Ja. Ja, det var ju snällt alltså. Det är ingen teater. Nej, absolut inte. Nej. Nej. Och Karin Eriksson i Dagens Nyheter då, om Trump har rätt om häxprocessen, ja, då är hans fiende klåpare. Man flaggar om lite nu, alltså ju öppna för möjligheten att det, ja, det kan vara tvärtom alltså. Och tänk om hela skiten är riggat för att exponera den djupa staten. Och tänk om sådana där jävla, tänk om sådana som säger att det finns någonting ovanpå Wallenberg utan att någonsin säga vad det är för någonting och belysa varför det är så. Ja, tänk om de bara är utskickade. Det är samma skit som Mattias Våg alltså i så fall. Tyvärr tror jag inte att det kan ju absolut vara så, det ska man definitivt inte utesluta. Men jag tror tyvärr det finns många ärliga nyttiga idioter. De tror på så här. Va? Jag tror fan. Tyvärr. I den meningen utan att göra en insats för att försöka förändra och förbättra sig själva, ja. Ja. Och Trump han missar aldrig tillfället att påstå att han är offer för en politisk häxjakt. Alltså i Nej, torsdags, varför skulle han missa det? det kan man fråga sig. Igår torsdag började Högsta domstolen behandla frågan om hans immunitet alltså. Och tidsnöden runt åtalen är tecken på, ja, jag vet inte vad alltså. Justitiedepartementet försökte undvika en politisering. Och det är ju jättemärkligt alltihopa det här. Ja, det verkar som att det är jätteriggat helt enkelt. Det verkar inte vara mycket annat. Nej, faktiskt alltså. Å andra sidan, det är ju ingen skillnad på förr, för det har alltid varit jätteriggat, men nu är det riggat med ett annat syfte. Ja, Det är och nog. jag vet inte, det är jättekonstigt. Den före detta presidenten fjättrade i bålet. Det har varit en effektiv bild i propaganda till anhängarna. Man kan tycka att det är olyckligt att New Yorks distriktsåklagare Alvin Bragg skryt liksom. Ja, Alvin skryt. Ja, kampanja på löften om att ställa Donald Trump till svars. Ja, det kan man ju tycka är olyckligt. Ja, men kan det verkligen vara liksom att åklagare skryt och liksom ska ställa Trump till svars och så visar det bli pannkaka av allting? Ja, det är ju konstigt. Men sammanblandningen av juridik och politik är en del av systemet i USA. Det är det inte här i Sverige alltså. Och man kan lika gärna påstå att Trump gynnas av det genom sina tre utnämningar av domare i Högsta domstolen då, eller till Högsta domstolen. Ja, om man har rätt i anklagelsen om en häxprocess, ja då måste hans fiender nog betraktas som klåpare. Åtminstone när det gäller de riktigt tunga anklagelserna. Och det har gått över 1200 dagar sedan stormningen av Kapitolium. Fortfarande har presidentens ansvar för attacken inte prövats. Nej, för det gick ju inte ens att pröva det. Tidsbristen inför presidentvalet i höst blir allt mer akut. Under torsdagen, ja, höll man alltså en muntlig utfrågning för att avgöra om han har immunitet också eller om han kan ställas till svars för propagandan och påtryckningar som ledde fram till upplopp, och det kan han alltså inte. Och han kan däremot, eller det är kanske bäst om han blir åtalad egentligen, så får han bevisa att han är oskyldig genom att visa att någon annan är skyldig. Det är ju enda sättet man kan bevisa att man är oskyldig då. Ja, och ja, kanske åklagaren förlorat hur det än går, ja det kan man säga att han har gjort.
Om Högsta domstolen fattade snabbt beslut om att neka Trump immunitet kan rättegången möjligen hållas fram mot höstkanten med ett pressat tidsschema fram till valdagen. Om domarna väljer att vänta vid besked till månadsskiftet juni-juli när HD brukar offentliggöra principiellt viktiga beslut, då blir det svårt att hinna fram före valet alltså. Om Trump vinner kan han försöka stoppa det federala åtalen alternativt benåda sig själv. Trump-lägret har även kunnat dra nytta av justitiedepartementets senfärdighet. Han och hans advokater har varit framgångsrika i försöken att sinka rättsprocessen. De har haft glädje av ledamöterna i Högsta domstolen som avvisar åklagarsidans begäran om ett snabbt beslut om immuniteten. Men Trump-lägret har även kunnat dra nytta av justitiedepartementets senfärdighet. Enligt granskningar i Washington Post och New York Times två trovärdighetsapostlar. Ska justitieminister Merrick Garland och hans närmaste medarbetare akta sig mycket noga för att framstå som partipolitiska? Alla tror de är skitseriösa. Istället försökte de återupprätta förtroendet för institutionerna genom att skynda långsamt i utredningen. Tanken var att bygga ett solitt åtal nedifrån och upp. Justitieministern och hans medarbetare kunde inte ana att Trump skulle göra politisk comeback och att det därmed skulle hamna i tidspress inför presidentvalet 24. Nej, det kunde de aldrig ana. Nej. Fan, det var ju helt... I försöken att undvika de minsta misstagen kan Garland ha gjort ett stort, summerar New York Times-reportrar. För att återvända till liknelsen om häxprocessen så framstår den just nu som en lite misslyckad valborgsbrasa. Veden är sur och eld vill inte riktigt ta sig i Dagens Nyheter. Jaha. Trist historia, är det? Mycket. Ja. Och så kommer en artikel om franska spioner där och de går inte in och honey traps där inte. Nej, det gör de inte. Ja, det gör de, men det har ingen betydelse. För när de kommer och säger att liksom, nu ska vi visa det här för din fru, så säger de bara att hon vet redan. Ja. För vi kommer från landet av kärlek. Ja, precis. Men när det gäller biometri... Inte franska kärleken. Men när det gäller biometrisk data är de lite mer kallsinniga. Alltså. Då är de inte lika heta på gröten. Nej. Inte lika lätt att klara sånt då. Då kan väl fråga Mattias Våg med tiden, antar jag. Det antar du nog helt rätt. Ja, man det. Faktiskt. Frågan är om man vill ju svåra, men det är ju en annan sak. Det kom den där konstiga nyheten om Moulin Rouge då, faktiskt. Och lite Lacho. Ingarna föll av. Ja, jag vet inte. Det finns inga väderkvarnar kvar att fäktas mot i Frankrike kanske? Nej, kanske inte det. Jag vet inte heller. Men någon symbolik är det ju. Jag kan gissa på 10 saker, men ja. Ja, det är ju det som är problemet, va? Det finns lite väldigt många alternativ. Och som sagt, hela frågan där i Gubbängen är ju det märkliga med ETC alltså. Och sen dyker hela skitgänget upp då i det här dessutom. Och sen följer tidningarna, medierna upp med en teckning som får i alla fall alla andra. Ja, vi har inte sett liknande teckning sedan 9/11 typ. Nej, det här är väl det är rejält alltså. Och de blåser på. Och sen blir kronprinsessan Victoria officer. Ja, hon ska ju bli statschef där. Ja, och då hon blir general och admiral. Det är ju bra om den möjligheten finns, alltså hon slipper gå runt där som värnpliktig. Det hade ju varit värnpliktig general, men fan har du talat om det. Ja. Det där verkar. Men hon har aldrig sedan gjort värnplikten, förstod jag. Ja, det vet ju inte jag exakt hur det är, men det är ungefär som kungens betyg från sjökrigsskolan. De är också kända för att inte vara kända, om man säger så. Det är okända storheter. Ja, han gick väl på det Sveriges SLU, tror jag. Och det var väl också... Ja, han var väl känd för... Men det måste ju vara att han är ju faktiskt släkt, tycker jag, förstått. Jag vet inte hur det är med henne. Ja, nej. Nu ska hon bli officer. Man kan ju säga så här, den människan i det svenska samhället som förmodligen har de minst prövade ledaregenskaperna utanför familjen. Det är hon med hennes syskon. Ja, man kan säga att de har varit rena symbolvärden.
De har så starkt symbolvärde att de kan göra insamlingar och sådär grejer. Det är som inget. Det är något helt skevt alltså. Det är lite Disney med hela skiten där. Och man kan ju tycka att vi som har varit på den här planeten, vi borde ha växt ifrån det där Ja, med det kan kulturen. man tycka. Det kan man tycka. Ja. Inte minst då om det ska vara ärta grejer eller så. Ja, alltså ännu värre. Ja, det gör ju inget bättre i alla fall. Nej. Och Hassan Nasrallah är inte känd för att ljuga och han säger att, ja, vad ska man säga? Det här, ja, de här frågorna kommer sluta utan krig. Ja. Ja, de behöver inte dra ut i kriget som USA förstör sig själva. Och det är bara jag håller bara med. Ja, ja. Jag har hållit med honom alltid när jag har sett honom faktiskt. Jag har aldrig gjort något annat Jag sådär. tror aldrig jag har sagt emot när han har sagt något så. Nej, faktiskt. Det säger jag. Ja, när han och Soleimani var alltid varit sådana här typer som, ja, nu är ju inte Soleimani så mycket sån typ längre. Vad han är vet inte vi riktigt, det är väl lite Nej, grejen det gör vi så. inte. Men Nej. officiellt så är han borta. Och sen var det någon som viskade i mitt öra då och undrade och ställde frågan lite sådär retoriskt då. Hur gick det till när de här nordkoreanska hackarna identifierade Systembolaget som måltavla egentligen? Hur gick det till när de kom på det? Nu ska vi hacka något liksom och ta vi svenska Systembolaget just. Antingen det eller Kalmars kommun. Något som skrivs. Nej, det är jättebra fråga. Hur fan går det där till? Anita och Andersson säger jobbsökande kanske, jag vet inte vad, ja det kanske det Ja, är. svårt så här. Svårt så Ja, jag vet faktiskt inte. Ja, väldigt märkligt alltså. Ja, det är ju, ja många tyckte det där var riktigt roligt alltså. Ja, jag vet inte. Det är roligt. Jag tycker det verkar konstigt alltså. Ja. Och nu visar det sig att ja, associerade eller allierade kanske snarare till Trump då, Mark Meadows, Rudy Giuliani, Jenna Ellis och så vidare här. Ja, nu är de liksom anklagade för att, ja, ska man säga, valinterferens då i Kalifornien. Och det är väl ganska sådär samma sak som jag sa nyss. Där ja, det är ju enda sättet för dem att bevisa sin oskuld i det här, det är ju att bevisa någon annans skuld. Och är det någon Och det som... är alltså möjligt att de kommer att göra det. Det kan man säga att det är nog inte omöjligt, nej. Nej, det är nog inte det. Faktiskt, ja. Och Polen verkar vara liksom darra på manschetten där och verkar beredda då att hjälpa då ukrainare att åka hem igen. Helt Ja, enkelt. den såg jag. Speciellt om det var i militärdugg. Ja, av vapenför ålder, ja precis ja. Och universiteten sviker sitt uppdrag. Ja, amerikanska universitet och det kanske är så att det alltid har varit så, vem vet? Men är det någon som aldrig hört talas om studentuppror? Det är konstigt att det alltid blir de studenterna. Det är unga människor, lite mer äldre ofta. Ja, och jag Mår vet lite att mindre livserfarenhet. jag vet att Linköpings universitet har fått en ny direktör också. Och det verkar ju vara en riktig stjärna alltså. Vi får väl se om hon gör några nyrekryteringar direkt om hon tillträder. Det känns lite som att det skulle kunna ligga i farans riktning. Det är så. Att hon gör en Kinberg Batra där helt enkelt. Jag vet inte. Vi får väl se vad som händer och Ja, det vet man ju inte. Faktiskt. Ja, och Carl Bildt i alla fall, han ja, skroderar då om att det är världen idag, ja, Nordkorea ligger bakom en sån här ransomware-attack mot svenska Systembolaget och ja, det är en risk för tomma hyllor. Ja. Som i Nordkorea, I guess. Ja. kanske Charlie Pitcher vet hur det går till när de väljer de här mottagningarna för Jag vet inte, jag har ingen cyberattacker. aning faktiskt. Korruption i svenska kommuner och regioner med Inga-Britt Ahlenius och så vidare är ju en ganska bister sån här liten video som är 9 månader gammal tror jag den var.
också. Ja, den var en timme lång i alla fall. Ja, så... det kom, ja faktiskt. Det är lite så. Ja, ja det är lite som sagt. Och det här ETC där alltså. Ja, maskerade nazister gick till attack mot ett antifascistiskt möte. Ja. Det känner någon till 16 timmar innan det händer och publicerar det. Ja, ja 03.00 jag uppdaterad 21.45. 03.00 det var ju på ganska tidigt på morgonen skulle man kunna säga. Det kan man säga, då är dygnet bara 3 timmar gammal. Det är ja, och det här inträffade först på eftermiddag kväll då. Ja, 15 timmar. Ja, det är ju konstigt hörru. Och miljardlyft för Wallenberg efter rapporterna. Igen, alltså det enda som är konstigt det verkar vara att så mycket som media skriver om detta men det där missar de ju fan helt. Jakob Wallenberg skrattar hela vägen till banken. Mm. Och du vet när det står så i Dagens Industri då är ju antingen Jakob något helt obeskrivligt, ofattbart, arrogant. Eller så har han fan ingenting att säga till henne. Ja, jag vet ju inte hur det där är. Nej, det vet jag heller. Nej. Det var länge sedan jag pratade med Jakob nu. Ja, vi kan be Leo ringa till han Olof där. Ska Olof ringa till jag skulle höra om att Olof får be om numret. Men nu sitter Olof på koken i Spanien så jag vet inte fan. Ja. Nej men det blir bra. Det blir det. Det är faktiskt. Ja. Det blir men det, ja, det är en resa. Ja. Och ja, men alltså enligt om den här uppdateras 03.00 ett antifascistiskt möte i Gubbängen har stormats av maskerade män enligt tidningen Expo är nazister som har gått i attack mot mötesdeltagarna och kastat in en rökgranat i lokalen. Alltså jag vet inte. Det är ju konstigt. Nej, jag vet inte heller för jag var inte där. Nej, jag vet inte heller. Vet de att det är nazister alltså direkt? Alltså? Ja, det gör de eftersom de säger att det är det. Ja, jag. Alltså jag är nästan liksom inne på att hur kan de inte veta det om de inte är med och initierar de här dumheterna? Ja, hur kan de veta att det händer innan det händer? Ja. Om de inte är med. Ja, och så lägger vi på då det liksom när Våg friserar då att det är jag som tar kontakt med den här amerikanen då eller ja, någon av de här amerikanerna som får stryk då, då så där. Mm. Och det kan jag säga så här, det vet jag med bestämdhet hur det förhåller sig med den saken. Det kan jag ja, om säga. Du gjorde det så var du med. Ja, jag lovar att hänga med publikt alltså om det är så att det skulle framkomma. Det är helt garanterat. Jag ser den utfästelsen som tämligen riskfri nämligen. Ja, det kan jag förstå. Ja. Och ja, hur kan det här ha gått till egentligen? Ja, fantastiskt. Det lärde. Ja, det tvistas ju en del i alla fall. Och det behöver man inte vara så lärd längre för att se vad det här är. Alltså, det, ja, fan alltså. Ja, när Carl Bildt tvingas göra sådana där saker i ljuset av att Mattias Våg och Expo blir utsatta för. Ja. Mm. Ja då är vi där vi är. Då är vi där vi är, ja. Precis alltså. Ja, jag vet inte. Det är som speciella tider nu. Och vet du vad? Mm. Vet du, nästa vecka blir händelserik. Det tror du? Ja. Jag är inte lika säker på det. Jag tror det blir lite paus. Ja. Ja, det lär ju lustra på. Som sagt, vi lär få återkomma till Gubbängen. Vi lär få återkomma till Ryssland och Ukraina. Vi lär få återkomma till Mellanöstern. Vi får la se när Taiwan dyker upp. Nordkorea finns alltid. Ja, det verkar... Ja, precis. Ja. Mm. Nej, men det råder inte brist på saker. Så vi kommer nog ha lite att köta om på måndag också. Ja, jag tror det. Ja, jag är nästan säker faktiskt. Och som sagt, det finns det bara att slå på bloggen allt det här med Mattias Våg och så här, för man får ju säga att det här blev ju lite sådär av det har tagit väldigt stort medialt fokus och det är väldigt intensiv ja, marknadsföring av en viss riktning på opinionsbildningen nu.
Och den är så grovt förvanskad i förhållande till verkligheten så alla liksom kliar sig i huvudet liksom. Det är som en uppställning allt det här konstiga liksom, det är nazister och ja, det här sker samtidigt som det händer med kungahusen och Coburg-Gotha, Windsor, ja, Philip. Det är Ja. mycket nu. Röda ögon på drottningen och Victoria ska börja göra officersutbildningen. Det känns ju mest som hon ska lägga ner försvaret. Inte utan att, va? Vi får la se. La se. Vi får la se när får henne abdikera. Om man inte... Det kan nog ligga ifrån Jag att... undrar om det inte finns en koppling till det svenska kungahuset i det här. Undrar om det här kungahuset kanske, ja, kanske vet om att de inte är ett kungahus. Det ska man nog inte hålla på, tycker jag. De kanske vet mer än vad de berättar. Det kan vara så. Ja, man vet ju inte. Nej, eftersom de inte berättar så vet man inte. Nej. Och även om de berättar så det enda man vet är att de kan ljuga någon med. Ja, precis. Och det vet man för att man själv kan ljuga. Ja. Och när det gäller deras lögner så kan man konstatera att det finns många omständigheter i sak som pekar på att de inte riktigt håller sig i sanningen i alla lägen. Det är ju det problemet de har. Så Är är det det. ju. Tråkigt för dem. Så är det. Mycket tråkigt men mycket glädjande för oss andra som tar helg nu. Och vi önskar er en fantastiskt trevlig och vilosam helg. Absolut. Ja, och sen så hörs vi senast på måndag. Hoppas. Trevlig helg! Ha det bra.